Två av er kommer få åka på en riktigt lyxig resa och två kommer få åka på en ändå okej semester liksom, men det är på budget. De har ju bäddat som fan, men vad fan! Grabbarna är samlade och det är dags för årets Sampe V2 X Merch Sweden collab-video. Och vi ska toppa det här från förra året. Är det här värre än kanske Voi for på JC-video? Nej, det beror på för vilka det blir. Så här, ni vet ju inte riktigt konceptet på den här videon än. Utan det är jag som är liksom den som bestämmer. Jag är puppet master här i den här videon liksom. Så egentligen det vi ska göra nu här på BAP tänkte jag är att vi ska dra. För att vi kommer dela in er i två lag. Och så mycket som jag kan avslöja nu är att jag, efter vi har dragit med lagen, kommer åka till vårt kontor, boka resor ikväll och imorgon så kommer jag skicka instruktioner. Två av er kommer få åka på en riktigt lyxig resa och två kommer få åka på en ändå okej semester liksom, men det är på budget, på ordentlig budget liksom. Hur budget snackar hur budget? Vi? Då snackar vi att det kommer vara, man vill inte läsa liksom de här reviewsen på restaurangerna på internet, det är på den nivån alltså. Så det här är då en dyr versus billig resa? Absolut, det skulle man kunna säga, absolut. Dyr versus billig resa. Och det, vi vet inte så mycket mer än så. Ja. Förutom Fredrik, om jag ska vara helt ärlig. Så, ja, är det, jag vet inte, vem ska man typ credda på den här idén egentligen? Typ hela YouTube bara. I alla fall på YouTube alltså. Den här idén har gjorts förut, men nu ska vi försöka göra den bäst på svenskt vis i alla fall. Jag måste bara tacka för Fredrik för sponsringen. Stort tack. Absolut, absolut. Det är Merch Sweden som gör det möjligt, så ja, tumme upp till dem. Det här är vår Black Friday... När den här videon släpps så kommer Merch Sweden ha värsta rean på hemsidan. Det kommer värsta vara... på ett bra sätt eller på ett dåligt sätt? På ett väldigt bra sätt. Ja, okay. Ja, väldigt dåligt för mig kanske, men väldigt bra för tittarna. Han vill känna sig lite som jultomten, jag tänker. Ja, men exakt. Och vi kommer göra allt vi kan för att ha de lägsta priserna, bästa dealsen, jackor, skor, hela köret. Den finns länkade i videon. Vi kommer prata mer senare säkert. Men jag tänker så här, ska vi dra lagen? Vi drar lagen. Du har två kuvert, vad är det för något? Det är så här. Jag kommer lägga in två olika kreditkort till Merch Sweden's namn. Och ena laget kommer få ett kort som har väldigt mycket pengar, andra kommer få ett som har väldigt lite pengar. Så det är egentligen det alltså. Ja. Tar man inte hand om ekonomin väl på den här billiga resan, då kommer man gå hungrig, om man säger så. Så det är, det är hardcore det här alltså. Jag som tänkte börja bulka liksom, det blir ingen bulk med liksom. Ja, det beror på vilken resa alltså. Det kan bli en ordentlig bulk eller en ordentlig kutt. Jag tycker vi hämtar... Vi hämtar Ninos. Ninos där borta. Ninos! Yes. Okej. Vi har en burk här. Ja. Vi har fyra lappar där i. Det är mitt namn, Antons, Kasper och Linus namn där. Du ska dra två styckna lappar och säga vilka namn det är. Och de namnen det här är, de får dra på vilken resa då? Fredrik? Kör den lyxiga. Den lyxiga resan på de namnen som kommer fram. Nej, jag börjar svettas. Okej, han kör den nu. Okay. Första personen. Linus. Yes. Så får gå på den lyxiga resan. Ja, okej, grabbar. Vänta lite nu får vi ta det lugnt här. Nu blir det för fan. Nu är det stressigt här. Anton. Yes. Yes. Kasper, kom hit. Vi kommer. Alltså hörde du han sa, det var budget på min nivå. Budget på ny nivå? Bror, det där ska vara en gammal nivå då. Ja, men det här är en annan nivå. Om vi säger så här, det är svårt att hitta hotell, alltså om man ska ha ett eget hotellrum och inte dela det med främlingar för så här billiga pengar, men jag ska göra mitt bästa för att fixa en... Nej, jag bor inte på något vandrarhem om du inte vill. Eller alltså, nej, jag delar inte rummet med en Vladimir. Ja, ska vi gå på vandrarhem? Vi alla har gått med på reglerna. Nej, jag gör inte det. Vi alla har gått med på reglerna. Det är Merch Sweden som bestämmer den här videon, så det är liksom... Men så vi säger så här, Anton, det här är till Linus och Samuel, dig och Kasper. Ni kommer få, nu vet ni vad som kommer finnas i dem där, men ni kommer få upp någon imorgon. Jag kommer göra så här, jag kommer efter vi har käkat här på BAP så kommer jag dra hem, planera två resor och sen imorgon så vill jag att ni packar. Ni packar redan ikväll. Imorgon kommer ni få instruktioner om hela resan.
Vi kan inte bo på vandrarhem. Skämtar du? Alltså, det är ingen fucking vandrarhem. Jag var så nära. Jag råkade boka ett vandrarhem när jag var i Göteborg en gång. Jag glidde dit och det ligger en Vladimir i sängen. Vad är en Vladimir? En Vladimir? Ja, det var en ryss. Jag sov inte där, för jag vet inte vad Vladimir skrev med mig under natten. Men det var inte meningen. Men alltså, det var läskigt. Det är det jag menar. Och jag bor inte på ett vandrarhem. Så snälla, inte ett vandrarhem. Efter jag har käkat, då får vi se hur humöret ligger. Får vi se vad jag bokar. Men jag tycker nu klappar vi upp för nu. Och sen så packar vi väskorna, fixar i ordning. Och sen kommer jag tillbaka imorgon med mer instruktion. Här sitter jag och Kasper och nu har vi väntat en liten stund på att få det här meddelandet av Fredrik. Och vi fick det nu faktiskt precis. Så vi sitter bara och väntar på att vi ska få åka på vår resa. Vi har suttit och snackat lite här. Ja. Vi har lite funderingar. Nej, vi har lite tankar och King Kongs i skallen. Vad vi tror att det kan vara. Vad tänker alltså, du? Alltså grejen är ju så här att klockan är snart 3. Och jag tänker så här. Det kommer inte bli något flyg, för han sa att det skulle vara budget. Så jag tror han kommer antingen skicka oss på någon jävla fiskebåt eller på något tåg till Shotahaiti. Jag tror tåg. Fast nej, eller jo, tåg. Jag tror att det kommer vara typ så här. Alltså det är en riktigt stor fiskebåt där de så här. Vad menar du med det? Alltså en Finlandsfärja typ? Nej, alltså så här en rutten liten fiskebåt som de bara kör ut rakt upp ut i havet och bara står och fiskar. Jag tror vi kommer få alltså åka bara sånt och sen stå filea fisk och skära och skit. Filea fisk. Ja men alltså jag tror vi kommer få åka på något sånt. Ja, vi får se. Vi har fått videon nu i alla fall här. Jag och Anton har väntat hela dagen på att Fredrik ska skicka ett meddelande. Så vi har varit i stan och köpt lite grejer. Så vi gick in närmsta trapphus och nu ska vi kolla på videon som Fredde har skickat, så nu kör vi. Ja. All right grabbar, resorna är nu bokade. Anton och Linus, ni ska till Paris. Och Samuel och Kasper, ni ska till Tallinn. Eller vänta, det är inte så nice, eller? Vänta, skämtar du? Vi ska till Paris och vi ska till Tallinn. Ja, okej. Okay. Hon pratar typ ryska där. Det är, eller vänta, det borde vara flyg. Nej, det är färja. Jag skulle ha dragit till Tallinn med min gymnasieskola, men jag fick inte följa med. Eller var det Riga kanske? Riga eller Tallinn, men jag fick inte följa med på båtfärjan för att jag hade F-varning i ett ämne och då fick man inte följa med. Så nu drar vi dit, det är kul. Första uppdraget är egentligen att ta er dit och då har jag bokat biljett till Linus Anton. Ni kommer flyga imorgon bitti till Paris och vara framme där klockan 10 ungefär. Så ni kommer få checka in på hotell på Arlanda. Samuel och Kasper, jag har tråkiga nyheter. Tyvärr så var det lite för dyrt att boka nu sista minuten flygbiljetter. Men jag har bokat färja till er. Ni kommer åka redan ikväll och sen 16 timmar senare kommer Vänta! Vad stoppla tillbaka? Vad fan sa han? Kväll och sen 16 timmar senare kommer ni vara framme. 16 timmar? Fast jag kan tänka mig att det tar så lång tid. Men det är långt. Jag tror ju. Men han dum i huvudet ska sitta på en båt jävel i 16 timmar. Han sa att vi skulle vara borta en dag på den här resan. Mannen, om vi 16 timmar dit. Ja, bro, jag antar att det är hem sen direkt. Eller nej, det lär inte vara. Så ni båda kommer fram ungefär 10:00 i Tallinn och Paris. Det vill säga samtidigt, och där kommer ni få nästa video från mig som kommer berätta nästa steg på resan. Som ni båda vet också så fick ni varsitt kuvert på BAP. Och det är egentligen kreditkort från Merch Sweden, alltså i företagets namn. Anton och Linus, ni har 100 000 på ert kort. Samuel och Kasper, ni har 0 kronor. Men jag kommer sätta över 100 kronor så ni har råd att äta på den här färjan i alla fall. Och sen ses vi i Paris och Tallinn. Lycka till, grabbar! 100 lax! Jag har 100 lax. Samuel och Kasper, ni har 0 kronor. Men jag kommer sätta över 100 kronor så ni har råd att äta på den här färjan i alla fall. Och sen ses vi i Paris och Tallinn. Lycka till. Vänta. Driver han med 100 spänn för dig och mig i 16 timmar på en färja? Alltså bro, för det är dyrt det är på de här färjorna. Alltså det räcker inte ens till en sån här räkmacka. Oh my god. Kom du ihåg när vi åkte till Visby? Den där jävla räkmackan kostade typ såhär, alltså 200 spänn. Ja, något sånt där, ja. Vi får inte ens en svettig fralla för en 100-lapp. Vi ska till Blackjack-bordet med den där 100-lappen. Vi frågar Fredde ifall vi får dra till Blackjack-bordet med den där hundringen och gamla upp det, och om det är okej liksom. Antingen så går det till helvete och då fucking svälter vi. Du skämtar med mig. Nej, men. Alltså 16 timmar. Båt. Du skämtar väl med mig? Ja, vi är alla... 16 timmar på! Det är ingen helg, det är inte som att det kommer vara några konungar där som super, utan det kommer vara du och jag och massa russin. Nej, det här blir kul, det blir kul. Jag har inte råd att supa. Nej, jag vet. Nej, vi lägger hela hundringen på en shot, en halv shot var. Nej, men det här blir skitkul. Vi uppdaterar när det händer något mer. Jag antar att han har skickat någonting, någon sån här bekräftelse, bokning, grej på min mail eller någonting, så...
Där ser vi när det går och så vidare. Men vi åker idag. Vi åker fan idag. Ikväll så. Let's fucking go, man. Let's fucking go. Let's fucking go. Har vi ens en hytt? Ja, det är fan. Jag vet inte. Nej, men vi kan inte vara på 16 timmar båt utan hytt. Skämtar du med mig? Det gör vi. Vi måste höra av oss till Fredrik och fråga om vi har en hytt. Det här, vi kan inte sitta på en bänk i 16 timmar. All right. Tjena allihopa. Nu ska vi... Vi är på Arlanda helt enkelt. Vi har fått ett hotell utav Fredrik som vi ska checka in på. Jag tror att det var... Radisson Blue. Ja, och det ligger inne på Arlanda tydligen. Så vi ska försöka hitta det. Det är jävligt skönt. Jävligt skönt att ha liksom i flygplatsen, ja, så att säga. För det finns skitmycket hotell som ligger runt om Arlanda. Men det här ligger liksom inuti och det är jävligt skönt. Det är en liten lyxkänsla, om man faktiskt, säger det. Faktiskt, bara det har jag aldrig gjort förut. Aha. Så nu ställer vi lilla pärlan här. Så ska vi börja hitta vart fan vi ska in någonstans. Så jag vet inte. Så ses vi fucking då, man. Yeah, man. Alltså vi har legit gå... Fem meter typ, ja. Fem meter. Så fick vi ett sms av Fredrik att det pågår en strejk i Frankrike. Så den börjar imorgon och fortsätter tills vi ska hem. Så att det kommer vara knas och fucking... komma ur flygplatsen. Ja, tydligen så att, alltså, som jag förstår det så är det typ vakterna på, alltså securityn som håller på och strejkar. Och det är perfekt att de börjar idag och slutar när vi ska åka hem. Ja, det är ju lite knas då. Så vi kommer väl få sitta ett par timmar där. Men det blir jättebra. Vad händer, min vän? Inte så mycket, vi chillar bara. Vi tar... Fan, är det Youtube eller? Det är Youtube. Vilken kanal? Sampe V2. Sampe V2? Ja. Är det du som är Sampe? Nej. Jag är hans bror. All right. Ja. Kommer jag vara med på YouTube eller? Ja. Fan vad nice. Ja. Ha det bra. Tjena. Vi har fått våra rumsnycklar. Vi bor på 616. Alltså jag har ingen aning om hur det här hotellrummet ser ut. Det är ju bara Fredde som har bokat. Så jag lovar. Fast det ska vara en lyxresa så det borde vara fint. Det borde vara decent. Vad fan har vi fyra sängar för? Nej, men vad fan? Det är ju fan lyxigt, vi har fyra fucking beds, man. Right, vi är framme. Känns jävligt kul, det här hotellrummet ser ut som att det är byggt på kanske 40-talet. Det ser ut som fast sen... nej, jo. Så jävla 40-tal, vadå 40-tal? Det känns ju ändå relativt vågigt, det känns ju fräscht här liksom. Men varför har vi fyra sängar? Jag vet inte. Vad fan? Fredde kanske har lite oinbjudna... Guests for us, who knows? Oh, han snackar någonting om Tinder-tjejer. Gjorde han det? Ja, vet du fan vad han wingat oss med, om man säger så. Ja, då står vi här utanför terminalen. Båten går 17.30. Vad är klockan? Den är 17.00. Så vi måste typ gå in nu och checka in. Så vi höll på att glömma passet där och grejer. Eller jag har pass med, men du har... Jag har inget pass. Du har inget pass. Jag har såhär internationellt... Vänta, fan. Vi har så internationellt ID, så jag hoppas att det funkar. Ja, men det kommer nog gå bra. Ja, och du vet, jag fick höra lite nu på vägen, alltså att det typ är asdålig täckning på båten. Tänk som om man typ ingen täckning i fan nästan ett dygn. Fy fan. Ja, vilket så här inlandsproblem vi har. Det, ja, jag vet. Det här är sjukt dåligt. Fan, jag mår skit på riktigt alltså. Ja, nej, det här nu alltså, jag, alltså ärligt talat nu, bara åka den här båten är en fucking challenge. Och sen ska vi, när vi kommer i land, då ska vi göra grejer där också. Och vi vet inte vad vi ska göra, men det är ju grejer som är budget på ny nivå. Alltså jag har aldrig varit i Tallinn, men nu kan jag väl bocka av det sen. Jag vet om man ser det, men... Det är inte en jävel här, vi är helt ensamma typ. Alltså, vem fan åker en båt till Tallinn? Nu liksom. Inte en kotte. Det är mitt i veckan liksom. Alltså jag hoppades ändå på att det skulle vara någon student som kör någon gärda eller något. Det är någon som står där. Vänta på din tur, ja, bakom den gula linjen. Ja, men gå bara, lägg den här. Ja, det var inte en kotta här. Fan, jag har med en sån här VIP-grej. Men tydligen... Nu är det ingen återvändo. Nej, men tydligen så kunde man boarda för en timme sen. Så det kanske är några där på båten. Ja, det är fan sant. Han sa det, ni är de sista typ som går på. Och de skrek en högtalare att den går om en kvart. Så, men det är bra. Det var ju... Alltså, what the fuck? Jag tror det skulle vara någon så här check på våra väskor och grejer, men inte någonting. Det är inte en kort där. Nej, det är inte. Alltså det är så dött. Det är typ lite läskigt, man kan tro att det är en lök och apokalyps eller fan. Ska vi bara dra till Åbo istället? I Turku. Ja. Nej, okej, nu gör vi det här, Kasper. Nu gör vi det här. Alltså det är ingen återvändo nu. Ja, det jag är rädd för, det är bara ingen täckning. Alltså ärligt talat nu. För man kommer inte ha någonting att göra där, då vill man fan... pilla lite på luren alltså. Nej, vi kommer nog inte ha någon här, det blir nog så alltså. Jag vill ärligt inte det här. Alltså, jag vill
Nu kliver vi på den här båtjärnan bara. Jag vill det här. Vi fick tydligen en hytt här. Nej, vi har fått en hytt. Ja. Nej. 8823. Ja, 8823. Vi tänkte ju ringa fråga Fredde nu. Och om vi fick en hytt. Man, Ibiza disco. Alltså jag vet inte om folk ser, men vi ska vandra alltså hur långt som helst. Okej, vi har fått en hytt i alla fall. Det känns jävligt skönt att jobba. Vi kommer behöva sitta. Behöver ni vad? På en fucking soffa där vid 16 timmar. Det är nice, det är nice. Eller jag hoppas det. Vet, jag har inte varit på en sån här båt på 10-15 år kanske. Alltså jag minns inte den senaste gången var. När åkte du senaste båt, Kasper? En sån här båt? Ja, en sån här. Jag har ingen jävla jolle alltså. Jag tror det var efter Rådås. Efter Rådås? När var Rådås? 2017 tror jag. Så du var där och snuskat dig? Nej, det var 2018. Den lyfter nu. Okej. What? What? Eller skämtar du med mig? Okej, ja det var inte så. Ja. Skämtar du? Vadå? Nej men okej, jag trodde fan det skulle vara värre alltså. Eller? Vä? Skämt? Fram med nötlampan. Det här funkar. Fram med nötlampan. Det här funkar. Vänta, okej. Ja men det här är ajt liksom. Värre grejer att öppna. Det är hora. Åh fy fan, vad det luktar. Åh, någon är ju skit. Okej. Det är ju blod på soffan. Åh oh, jävlar. Det där är väldigt sus alltså. Väldigt sus. Vet du vad vi gör? Du tar över den här kameran. Jag och Kasper, vi tänkte på en grej när vi drar iväg på den här resan nu. Vi har en känsla att det kommer väldigt mycket snuskiga ställen. Det här är det första snuskiga stället. Så vi tog med en grej här då. Det är en nuttlampa. Jag tänker att på med glajerna och så kör vi lite nuttjakt här inne. Och det här är din uppgift. Ja, nutt, vi går way back så att ja, säga. Ja, ni går way back. All right. Kul att se, kul att höra. Välkommen till Tallinn då, med Kasper och Samuel. Vi tänkte köra lite nuttjakt här. Så välkommen till nuttjakt. Så vi, grejen är att det kommer vara ganska snuskiga ställen vi kommer sova på. Kan jag anta där borta också i Tallinn. Men så vi tänkte checka av området vart vi ska sova. Så vi börjar då med Samuels säng här. Det verkar ganska fint här. Den där är ju för fan förstörd. Den är ju paj. Den dör ju. Nej. Jag sover inte här. Jag tänker inte sova här. Kan nuttlampan fungera? Vad fan? Nu måste vi fixa här. Åh fy fan. Någon har ju för fan dragit ladd typ. Nej men lite, vad fan är det? Ja men jag ser ju partiklarna där. Ja. Någon har varit och snuskat sig här. Åh fy fan vad luktar. Nej det lägger inte på här inne. Åh fy helvete. Åh fy fan. Okej. Okej. Summan av kardemumman, det var lite bättre än vad jag förväntade mig. Men jag vet inte vad man är. Alltså det luktar bajs, alltså avföring. Ja, det luktar avföring. Ja, ska det göra. Avföring. När en tankbil kommer, luktar så inne på toan. Ja. Och då har inte ens någon av vi varit liksom på toan än. Men ja, det lugnt alltså, för båten har inte ens börjat rulla än. Men det var nytt jakt episode 1. Vi ses i del 2. Lite senare. Det som är det roliga här nu, det är att vi precis köpte starksprit på Merch Sweden-kortet som vi egentligen inte fick öppna än förrän imorgon, men ja, fan. Det fanns ett kort där och det Med pengar, så att nu egentligen vad du menar, vi ska öppna det imorgon va? Jag tror att vi skulle öppna det när vi är framme i Paris liksom, det är väl själva fan, mannen, skitsam. Skit i mannen, helt ärligt. Nu pengarna finns på kortet, vi har kortet. Ja. Vem fan bestämmer över oss? Exakt. Ingen man. Så jag tänker att vi skålar på det. Nu sitter vi på Arlanda. Så en liten grogg och gå och lägga oss. En grogg. Tjena. Vad som händer? Jag tror att de kan paja sig en jävel. Alltså jag vet inte vad som har hänt här. De har ju bäddat som fan. Men vad fan? Det är det där? Ligger en jävla grön grej där. Jag vågar inte tala på den alltså. Inte jag heller. Skicka upp kuddjäveln alltså. Åh fy fan vad nice. Jag hämtar lite papper på toan så pillar vi ut den här gröna grejen. Alltså om inte jag får hiv efter den här resan, då vet jag inte vad. Åh vad äckligt det här. Det är typ en ballong. What the fuck? Ja, det är typ en ballong. Eller? Jag vet inte vad det är. What the fuck är det där? Kan vara en minikondom. Skicka i papperskorgen. Så vi har då 100 kronor att leva på den här båten i 16 timmar helt enkelt. Fredde sa aldrig vad vi fick göra med de 100 kronorna. Jag tänker att vi drar och gamblar. Alltså de har ju så här spelmaskiner här. Så vi letar upp en spelmaskin och vinner upp de här pengarna.
Jag tycker det låter som en bra idé. Jag kan vara helt ärlig. Ja. Jag kommer inte åka en sån här båt igen på 40 år. Nej, nej, jag kommer inte heller göra det. Det är nog alltså, sista gången jag åker en sån här båt. Jag hantar inte. Okej, här inne passar ingen kasinogrej. Alltså. Jag vet inte om de har tagit bort de här kasinogrejerna. Det är så många som har blivit speltorska i Sverige, typ. Nej, men jag tror inte det. De vill ha kvar dem, tror jag. Men vi letar upp en jävel. Nej. Tillfället. Nej. Nej. Jag tror att vi måste kliva ut på alltså, det öppna vattnet där det är... När det inte finns några lager, så att säga. Ja, det är så. Då sätts de här igång, eller? Ja, nej, jag tror det. Jag vet inte. Men det är samma med tax-free. För att du köper ju alkohol asbilligt. Och du behöver inte betala någon skatt. Och då är det de gör det mitt ute på havet när det är så. Ja, det är fan sant alltså. Det är jävligt sant. Men det är en jävel som lyser här i hörnet. Funkar den då? Nej, temporary service. Det måste ju vara det alltså. Okej, men vi kollar om det finns ett blackjackbord. Ja, blackjackbord hade det varit. Jag läste den här boken nu som de har på baksmällan. Så jag känner att jag kommer... Okej, okay. Okay, thank you. Klockan 8 då öppnar de slottmaskinerna. Blackjack-maskinerna. Ja, blackjack-maskinerna. Ja, blackjack-bordet. Okej, okay. Ja men det är bra. Det är bra. Ni kommer se oss sitta här, fast de hade tydligen blackjack och lite andra grejer på våning 6. Det är bara en hundralapp och nu måste vi tänka smart här. De där jävla maskinerna, det går fort. Alltså det går fort att torska. Blackjack, där har vi större chans tror jag faktiskt. Du tror det? Ja, jag tror faktiskt det. Jag tror inte det alltså. Det är på riktigt du, jag, ett gäng pensionärer och byggarbetare. Bra. Och ingen kan svenska. Vi har råd med en drink typ. Ja, vi har råd med en drink. Så jag tycker vi splittar på en mango mojito här. Det är Kasper, vad är det som händer? Ja, men grejen är att vi fick en liten meny här när vi satte oss. Det enda problemet är att vi inte har råd med någonting. Nej, det är det. Men de ska tydligen börja med någon liten show här. Det är någon, vad vill man säga, estländsk rapgrupp. Get ready to be entertained. Det här gillar vi. Nu har det gått ungefär 2 timmar sedan vi, jag menar vad, kom hit typ. Jag vet inte om man sjunger på engelska eller estländska. Jag kan säga att estländsk pop hits different. Jag tror fan vi gör det bättre än Anton och Linus, men ska vara helt ärlig. Vad där? Vi har det bättre än Anton och Linus. Nej. Vi har ett problem här. Slottmaskinerna tar bara cash. Och blackjack kan inte också bara cash. Men vi har ingen cash. Man kan inte växla cash. Den här hundringen måste vi spränga på en jävla matgrej. Men nu har ju supermarketet stängt. Allt är så jävla dyrt här. Allt är svindyrt och ja, det är stängt. Vad fan ska vi göra? Nej alltså på riktigt, vi var och snackade med informationen nu precis. Sen pratade vi vid baren där uppe. Om vi kunde betala med kort men få kontanter tillbaka. Jag bara nej, det går inte. Jag bara vadå om man köper en drink typ? Ja men... Fan vet jag. Skriv in 300 spänn på tillbaka till. Helvete. Vad kan vi göra? Vi har ju bara 100 spänn. Fuck. Vi ska fråga Blackboard om de tar korten då. Okej, jag tror att vi har löst problemet. Jag köpte en mark. För ett jävla liv. Ja, det var ett jävla liv. Men efter mycket om och men så fick vi köpa sån här. Så det är 10 euro som jag nu ska gå och växla till kontanter. Så varsågod. Tack så mycket. Yes. Okej, vi löste det. Det här är vår fucking peng. Nu kör vi. Let's fucking go. Jag är fan taggad. Ja, vad kör vi för game? Hot Fruit? Eller Hot 7? Jag vet inte vad någonting av det här är. Vi kör... Sixpence. Åh, för fan. Ska vi köra det? Ska vi sitta som en riktig torsk och ta det där, ja? Okej, det är den här. Helvete Kasper, det här går inget bra. Där ja. Det var väl någonting. 7 euro? Nej. Dubbla, ska vi dubbla? Rött eller svart? Rött. Ja fan, nu torskar vi allt. Yes, vi har 21 nu. Vi har 21, det är 5. Men jag är inte för fan.
Men vad är det här? Driver den här med mig eller? Den här är ju skam. Den här är från typ 1975 typ. Det här. Kolla där. 0,80. Vi dumplar den här. Nu kör vi rött. Bam. Rött. Så tar vi ut. Yes! Nu ska jag lägga upp en snabb och visa dig fucking torr. Let's fucking go. Dubbla den här. Svart. Yes! Vi tar ut. Okej, nu har vi bytt. Vi kör 0,80. Alltså 8 spänn per spin. Nu kör vi nu. Okej, där. 1,60. Ska vi dubbla den? Kasper, du berättar. Du bestämmer. Svart. Svart. Det har fel båda gångerna nu. Vi ska liksom vinna till oss en svit, tänker vi. Nej, sätt dig. Kör lite. Kör lite. Jag fick nästan bonus. 0,80. Ja, men det var ju nästan bonus. Fan vad man känner sig som en sån riktig, alltså riktig speltorsk när man sitter här och bara... Ja, men det är nice, det är nice. Vänta, vi är nere där vi började typ. Chatten, vad tror ni? Ja, chatten, vad tror ni? Hade du fel? Hade du fel? Har du haft någon rätt? Vi fick 100 spänn och leva för på båten. Då startar vi noll. Om du torskar den dubblingen igen. Alltså jag, om du torskar här. Om du torskar här. Men måste jag se, vill inte du se? Kör bara. Oh. En gång till. Ja, jag ska säga det. Tur. Vänta, vi har 3 euro kvar. Alltså jag säger go big or go home. Du höjer insatsen. Oh my god. Det här kan gå fort, alltså åt båda vägarna. Både rakt fram och till höger. Både bakåt. Kom igen nu, kött och potatis för helvete. Ja, jag tror inte folk fattar det, men den här båtjäveln, det är inte jättekul liksom. Tur att vi käkade lunch innan vi hoppade på båten. Det är det vi har käkat lunch vid klockan... Vad var klockan? Halv fyra typ. Ja. Ja, halv fyra. Nu är klockan, vad sa du, 9? Ja. Så själva båtjäveln är ju en challenge i sig själv. Och sen så ska vi till ett annat land och köra en challenge igen. Ser vi det? Jag går och lägger mig. Jag går och fucking lägger mig. Tjena allihopa. Hallå. Klockan är 12:30 på natten. Jag somnade till ändå, vill jag ändå säga, en liten stund här. Vi är i Finland nu, verkar det som. Jag fick ett sms, välkommen till Finland, för en stund sen. Eller vad säger de, Kasper? Alltså, jag kan vara helt ute och cykla, men vi är i Mariehamn. Ja, det gör... Just nu, och ska typ tanka, tror jag. Och där dog internet igen. Och så ska vi vidare till Tallinn. Ja, jag tror vi ska till Tallinn. Vi har stannat till här vid en hamn någonstans nu. Jag ser inte så mycket ut. Det spöregnar ute. Jag kan se att den här båtjäveln. Nej. Ärligt nu. Jag trodde båten höll på att sjunka ett tag. Alltså ärligt talat, fy helvete vad det skakade. Alltså grejen är att Samuel har ju somnat till lite. Alltså jag har inte kunnat sova ett skit. Vi bor precis över. Alltså diskot, alltså över Ibiza disco som det heter. De har kört så in i helvetes hårt. Och det bara skakar, alltså man hör musiken så man bara pff. Och det har skakat och sen båtjäveln trodde jag skulle gå sönder. Det guppar och sen var det för kanske, vad var det, 10 minuter sen. Då allt, alltså hela rummet bara skakar. Ja nej, då vaknar jag till och bara, vad fan är det som fan händer. Jag vet inte om det kommer kunna gå sån igen. Men ja, vi är fram om typ 10 timmar. Vi är framme 10-15 tror jag. Ja, 9 timmar, lite... Alltså grejen är, han sa att vi skulle till Tallinn. Ja. Så jag trodde att båten skulle bli... För han bara, ni ska ta båten till Tallinn. Så jag tänkte såhär, ja men båten kommer ändå vara lall. Tänkte jag. Men jag kommer aldrig sätta mig på en båt jävel igen. Nej. Klockan är 00:40 nu. Och jag har inte käkat någonting heller. Jag är jävligt hungrig, jag är jävligt törstig. Och jag såg att de hade en grej på toan här. Alltså det luktar ju för jävligt här inne. De har några muggar här. Ska man dricka lite vatten här? Alltså det känns ju jävligt snuskigt. Men jag tror nästan det blir den nivån. Nej alltså, jag skämtar inte. Det är... Jag drack en Nocco. Du drack en Nocco? Alltså precis vad heter det? Alltså innan vi klädde på båten. Ja det gjorde jag med. På vägen hit. Ja, det var det sista jag druckit. Sen är väl typ snussaften jag har fått. Snussaften? Ja, vi har fått suga i mig för att få lite näring.
Vi spelade ju bort våra pengar, men det var bara en hundring. Men vi satt ändå gick runt och kollade på priserna. Och allt kostar minst en hundring. Ja, och det är typ så här, vi hade typ fått en godispåse så att dela på för en hundring. Ja, nej, men vad tänker Fredrik med där? Det är inte det är inte jättebilligt här. Alltså ärligt, ja, godis fine och typ fucking ja, godis var ju billigt. Tobak liksom, men och sprit. Ja, och sprit, ja. Men mat. Vi ska köpa en vodkaflarra eller bara någon typ av flarra och bara supit som fan och bara däckat här. Och vaknat upp sen och så bara, nu är vi framme. God morgon, klockan är typ 5 på morgonen. Jag har sovit helt okej. Jag hörde att du... Ja, jag har sovit 2,5 timmar ungefär. Sen så började Linus snacka lite i sömnen och då vaknade jag. Och han började snacka på engelska i sömnen, det som var det sjuka. Sen så blev jag lite livrädd liksom. Sen vaknade jag där. Och sen kunde inte jag somna om. För då har jag sovit 2,5 timmar. Och grejen är såhär, ja, jag har så jävla svårt för att somna nu. För där, vi gick och la oss 9 typ va? Jag tror jag somnade typ 9. Klockan är för fan 05 och jag börjar fan med gå i taket. Det här jävla stockholmarna börjar gå med riktigt jävla mycket på nerverna nu alltså. Klockan är 05 och jag vet inte vad jag fan ska ta mig till. Han säger att jag ska ta hans jävla grejer i hela jävla tiden. Vänta, vad fan var det för djur? Jag tänkte såhär att kan du ta och borsta tungan om du vill? Ni måste käka någonting. Ja, planen nu, vi tänker väl lite snabbt att vi checkar in. Det går ganska fort. Så går vi in, käkar lite. Kanske tar typ en Arlanda-bira liksom. Det är ju klassiker. Jag kommer nog inte göra det, men... Klockan är 05.30 just nu. Så att klockan har fan tickat på en del. Och vi ser fan ett par riktigt schyssta jävla badangas här alltså. Fy fan! Säljer ni mycket sådana här godsaker ni har här eller? Ja, tack så mycket! Ni tycker det inte? Tack! Ha det fint hörru! Tjena, tjena! Hej, hej! Tjena, tjena! Ibland kan man fråga sig vilka diagnoser har den här killen? Ja. Ett par stycken, men vet du vad? Det gör fan det är det som gör mig till människan jag är idag. Exakt, Anton är ju Anton. Finns bara en Anton. Men det är så att jag tänker att vi köpte en skittorr macka som vi kan skåla lite på. Han står där borta som serverar den till oss. Ja, men den var ganska torra, man ska inte ljuga. Det ska man inte göra. Sen köpte vi även lite dryck. Jag tänkte att jag slog till på en stor stark. Och komplementerade det med en jägershot. Ja, jag vet inte, det var någonting han rekommenderade i kassan. Det är en ganska torr äppelcider. Ja, jag vet inte varför jag fick den, men den fick jag i alla fall. Vi är lite trötta faktiskt. Ja, men det är vi. Jag har inte sagt det, men innan vi åkte iväg på det här så jag har precis jobbat 7 dagar i sträck, jobbar bara natt. Så det är svårt att ställa om dygnet och nu när man bara sovit i typ 2, 3, 4 timmar. Jag fick lite mer sömn än vad du fick. Jag sov 2 timmar. Ja, såg jag att jag körde en The Walking Dead i natt och satte mig på Gorma, men... Han satte sig upp och snackade engelska i sömnen. Och då vaknade jag. Sen efter det så somnade jag om. Och det är det som problemet är. Jag måste sova mer, så jag kommer sova 2-3 timmar på flyget, tänkte jag. Det var jävligt nice. Fick slänga mitt hårvax i tullen. För det är de, jag vet inte om de är förbannade. Det är alltid jag som fastnar i de där jävla tullarna. Varenda gång. Men med det sagt, vi tänker käka lite nu. Dricka lite gott till så att gaten öppnar och vi får gå på planet, helt enkelt. Fan. Ja, typ en halvtimme. Så vi ses väl, helt enkelt, när vi går ombord på planet. Tjena allihopa! Klockan är så mycket som 05.21 på natten. Och vi har inte sovit en blund. Hur mår du, Kasper? Skit. Den här sängen, den är för kort för mig så mina ben sticker ut. Det går inte att sova med en kudde. Det här täcket, det är som... Jag vet inte vad det är. Alltså jag vet inte, och det är stenhårt. Och vårt badrum luktar vidrigt och det kommer ut så här lite äckliga dofter ibland. Rummet skakar, det gungar. Jag ska dock bara säga, det var värre förut när vi, du vet, när vi filmade innan och bara, ja. Jag trodde båten skulle... Ja, nej, det, jag trodde att nu händer någonting liksom. Vi har ingen täckning på luren. Så här ser det ut när jag går in på Snapchat. Så det är... jag är den enda mannen som finns i hela världen här tydligen. Så vi är ju någonstans här, liksom i Finland där. Enligt Snapchat så är jag här, men jag antar att vi är någonstans här nu. För att, ja, den har inte uppdaterat på ett tag. Det fanns wifi man kunde använda, men det fick man bara ha i typ 2 timmar. Sen slutade det fungera. Så vi har ingen nät, det går inte att ringa någon, det går inte att sova. Ja, det är tuffa tider nu och vi har fan inte ätit på... Eller druckit vatten. Nej. Men jag kommer behöva dricka vatten nu. Det var 12 timmar sedan jag drack eller käkade någonting. Det här är inte bra. Så jag skiter i. Jo, jag gör det. Nej, men mannen, jag är...
Alltså den här snussaften, den har gjort sitt alltså. Det luktar ut hit, alltså det luktar ut hit som man. Det finns ju muggar här av en anledning. Jag antar att det ska väl gå att dricka det här vattnet, eller vadå? Vad är det värsta som kan hända? Nej, alltså jag måste dricka vatten. Jag kommer torka ut. Ja, jag torkar ut då. Jag kör på snus. Ja, man känner ju att det är inte brunnsvatten liksom. Det är inte det man är van vid. Det var fan. Jo, men det var värt. Folk kanske tänker bara, hur fan kan ni inte ha käkat på 12 timmar grejer? Men vi åt jävligt mycket faktiskt innan vi hoppade på båten. Jag käkade en hel pad thai. Så det var massa kyckling och nudlar. Och proteinbars på det och nocco och grejer. Så jag fyllde kaggen rejält innan där. Så jag har faktiskt inte varit jättehungrig. Det kom någon sväng där förut, jag var lite hungrig. Men sen försvann det faktiskt. Men törstig har jag varit jävligt länge nu. Det är väl typ det. Men... ja, våra 100 kronor är fucking borta. Vi har inga pengar, vad ska vi göra? Det är dock inte värsta grejen. Alltså ärligt talat, att inte käka och dricka någonting på några timmar. Men ja, Det här är värsta grejen. Alltså så här, Fredrik sa budget på ny nivå. Jag tänkte, okej, vi kommer få en röding typ på båten. Men bror, 100 svenska riksdaler. Mannen, det är inflation alltså. Det är inte billigt alltså. Det är svindyrt på båt. Ja, vi gick och kollade lite med baren där. Fan, jag såg en... Det var en räkmacka. Alltså vi snackade en macka. En svettig. Ja, en svettig jävla macka. En räkmacka. Vad var det? 80 spänn va typ? Eller vad var den? 9 euro. Alltså, vi hade kunnat splitta på en sån. Men samtidigt, vi var inte hungriga liksom. Jag kände fan att det var fan... Det var kul och gamla. Det jag brukar säga det. Gambling är dåligt, bla bla bla. Det är, vem fan bryr sig. Det är så här, det kostar pengar och kul. Det är samma sak, dra till Gröna Lund och vinna kex och choklad, en stor chokladkaka liksom. Det kostar också pengar. Man har kul när man lirar, man torskar, ibland vinner man. Det kostar pengar och har kul, det är det vi kommer fram till. Gör det ansvarsfullt liksom. Kolla på mig, Kasper. Vi spelar bort våra pengar, där har vi ingen mat. Det är, kolla. Vi sitter i en fucking e-hit. Då har vi precis gått igenom boardingen då. Så nu ska vi kliva in på planet här. Jävlar, det här ska bli intressant alltså. Det är fan på riktigt nu det. Ja, det är nu det sker alltså. Det är nu det fucking händer, boys and girls. Getting up here. Thank you. Det var inte ett så jävla stort plan alltså. Nej, jag tror aldrig jag har gått upp på ett så här litet plan. Det var bara en sån här liten steg liksom. Plan vi fick jobba med faktiskt. Men det är okej. Ibland kan det inte alltid vara så stort att jobba med. Så är det. Vi ser väl mer destinationen som resmålet liksom. Ja. Ja. Fucking morning everyone. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi somnade vid 06 eller någonting, eller vad var det? Klockan är 10 nu på morgonen. I den här tidszonen. Klockan är egentligen 9 på morgonen i Sverige. Men i alla fall, vi har sovit 3 timmar. Jag blev väckt i rummet, alltså i en sån här högtalare i rummet. Och de sa att vi var framme om en halvtimme. Alltså det lät som i Squid Game. Du vet när de är där rummet och de snackade i högtalaren. Alltså det var så fucking läskigt. Och nu börjar jag snacka igen här. Vi verkar vara framme om typ 5 minuter. Ja, jag mår för jävligt. Halvtimme? Jaha. Ja, halvtimme då. Tjena grabbar, hoppas resan har gått bra och hoppas att ni är pigga och fräscha. Samuel och Kasper, välkomna till Tallinn. Linus och Anton, välkomna till Paris. Linus och Anton, jag börjar med er. Ni kan ta en Uber till ert hotell. Jag har bokat en suite till er på ett riktigt fint 5-stjärnigt hotell. Jag skickar adressen till er privat. Och sen så kan vi säga till Samuel och Kasper. Jag har också bokat ett hotell till er. Och som tur var så lyckades få ett eget rum till er. Så ni behöver inte dela rum med någon. Tack och lov. Men ni får inte checka in där förrän 15. Och ni kan inte lämna väskorna där heller. Så medans får ni bara gå runt och turista lite grann. Så kommer jag återkomma om någon timme när det är dags för lunch. För att ni ska käka. Vänta bro, nej men vadå någon timme till lunch? Kul. Vi har det bra. Nice. Vi har det jävligt bra jämfört med de andra grabbarna som antagligen mår skit just nu. Ja. Eller? Jag fick också sms med adressen. Så det jag tänker att vi gör, vad fan. Vi är här, fan allt gick skitsmidigt. Alltså vadå? Vi hade ju bara handbagage, så vi bara gick rakt i vägen ut. Så, vad fan, vi tar och bokar en Uber då. Okej, vi kan inte checka in på hotellet för som 5 timmar, 4 och en halv. Ja, 4 och en halv timme. De fick en svit. Ja,
skit i det, fuck dem. Jag tar en pling till Fredde och eller jag skickar iväg ett hot sms till honom och ber jag skicka en ny video där han säger att ni får käka någonting, för det här håller fan inte. Alltså min mage är... Jag ser snett nu, jag håller på att gå i konkurs. Ja, nu är det sjukt. Det är kallt, nu är det illa. Ja, jävlar. Det är sjukt illa. Det är sjukt illa. Ja, då kliver vi ut härifrån och det ser inte så ljust ut, men ska vara helt ärlig. Kasper är fly förbannad. Jag försöker se ljus i det hela, lite hopp i det hela. Men jag kan hålla med om att det är inte lätt. Det är inte lätt. För solen skiner fan inte här heller alltså. Okej, det här är det vi kommer ut till här i Tallinn. Lite ombyggnader och grejer. Flashbang. Kasper har internet på sin lur också, så nu är han extra grinig. Så ingen mat, ingen dricka, ingen internet, inte sovit någonting, ont i ryggen för natten, sängen var i betong liksom. Det är inte mycket han är glad över, men jag är glad. Alltså, fuck Telenor. Ja, det kan vi säga, absolut, absolut. Jag drog iväg ett litet hot sms till Fredde där förut. Så, ja, vi fick ett svar nu precis. Så jag tänker väl att vi... stannar upp här någonstans och kolla på den videon. För jag kan ju säga det att jag klarar mig inte att gå hungrig till, jag vet inte vilken tid han har tänkt. Tjena tjena grabbar, jag hörde att ni förlorade typ alla pengar på båten. Tråkigt att höra. Och det här betyder egentligen att inte ni har ätit ordentligt på säkert 17 timmar. Och då tänker jag så här. När ni kommer fram till Tallinn, jag får över 300 spänn. Ni kan äta någonting. Egentligen skulle ni till Lightning Grill and Bar. Men jag tror att stället är avstängt nu för sanitära anledningar. Så hitta något annat nice ställe. Ni får 300 spänn att handla för totalt. Alltså dela på det. 150 spänn var. Hitta något trevligt ställe att käka och lycka till. Så hörs vi sen lite senare. Ja, men det är bra. Nice. Vi glädde in på någon... Hesburger, precis. Men vi fick inte beställa det för vi hade inga masker på oss. Ja, vi var utskickade direkt. Alltså, sekunder vi hade börjat med. Ja, men vi var yes, burger. Det var så här, så en burger för typ så här 3 euro. Jag bara, vi kanske hade typ 2 var. Och så bara, nej. Men grejen är att det stod ju, alltså det där var typ som deras jävla rip-off på Burger King. Men hon som skickade ut oss och sa att vi måste köpa masker. På restaurang ska man inte behöva ha det, för där ska man äta. Men jag vet, ja, det kanske är annat där. Här, jag tror vi får inte gå in här, kolla. Ser du? Du får inte gå in här. Hur fan löser vi det här? Ja, jag vet inte hur vi löser det här. Helvete. Men vi kommer inte in någonstans. Nej, jag vet inte. Jag tänkte inte på det. Alltså, nej, man, nej nu. Kagge fucking skriker. Tjena Fredde, din jävla plingplong. Du, vi står här i Tallinn och vi får inte gå in någonstans. För vi har inga masker med oss. Nej, så jag tänker att du slänger över en hundring i alla fall. Så vi kan gå in och klippa det. Men tog ni inte med er mask? Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Men ni har ju liksom så här coronapass och grejer, man måste visa upp dem också till på restaurangen. Ja, men det har vi. Vi blev precis utskickade från Burger King här. För att vi inte hade mask på oss. Jo. Okej. Jag får över 100 spänn. Jag tror att det kostar ungefär 84 spänn för 5 pack masker och sånt där. På något dyrt ställe, typ respir och liknande. Där. Ja. Så jag skickar över en hundköp på det där kortet som ni har. Och så får ni köpa masker. Tack som fan. Excuse me, can I buy a mask in here? Maybe in the aptec. Can we walk into any building, some buildings without mask? I think no. Men jag tänker att vi fucking bröstar och går in i den här gallerian och blir vi påspöden och batong, ja, då är det content. Det känns som att vi är utanför samhället just nu. Ja, min mage skriker. Alltså, det känns som när jag fastade med Cornelius. Tjena, tjena! Vi kommer åka på skrik. Jag vet, men det är vissa här inne som fan inte... Jag såg 2 gamlingar här inne. De gick inte runt med mask, men resten gör det. Okej, så en vaxan oss precis här inne i gallerian. Alltså, han skitstor krallig grabb. Jag bara, shit, han kommer se Kasper. Bara, Kasper, nu åker vi på det. Han kommer spa skiten oss. Kommer fram till oss och bara, where's your mask? Och vi bara... We wanna buy mask, we don't have any, blah blah, we just came here. Och han bara öppnade upp jackan, som han skulle beckna liksom. Men istället för att sälja drugs så gav han ut gratis masker till oss. Så jävligt schysst. Så Fredde, tack för hundringen, det blev inga masker. Vi fick masker gratis av vakt i gallerian. Fuck you, tack för hundringen. Nej, jag skojar bara. Vi drog och köpte 10 masker till sen. Vi fick faktiskt maskerna gratis av vakten, det är sant, det är väldigt sant. Men... vi kommer ju förmodligen behöva byta ut de här maskerna snart, så
det blir äckligt. Så vi köpte 10 till på apoteket. Då kostade det 40 kronor. Och Fredrik skickade över en hundring. Vi har ju basically 60 spänn till här och handlar lite mat för nu. Så det kommer vi verkligen göra. Det ger sig rakt av. Så nu kommer vi in här på BK. Eller det är inte ens BK. Hesburger, jag vet inte vad man säger. Okej, så vi sitter inne på den här fake Burger Kingen här. Och de sa åt oss jävligt hårt att ni får absolut inte filma här inne. Vi bara okej. Vi behövde visa upp så här covid-pass-vaccin-grej för att ens få sitta här inne. Nu skiter jag i det, jag filmar lite ändå. De har gått iväg där senare. Allt det här på brickan kostar 14 euro. 14,40 euro, så ja, 150 spänn. Tog lite... Nu så här, kycklinggrej, friterad kycklinggrej. Smakar gummi. Mm, den smakar gummi. Testa, visa början, får vi se hur den ser ut. Oh my god, mannen, du driver med mig. Den känns plastig, den känns som den donken i Sverige. Lyx jämfört mot det. Okej, okay, jag kan säga så att det här var det äckligaste fucking mat jag har ätit på så jävla länge. Nej, jag tror inte folk fattar. Jag lämnade kvar mat. Det gick inte att äta upp det här. Det här är sjukt. Ja, finns väl en anledning till varför det var så billigt också. Cola var rätt nice liksom. Det var det. Resten var för jävligt. Alltså jag mår dåligt i magen. Kasper sitter jag bakom och... Han käkar inte heller upp. Alltså vi mår så jävla dåligt. Alltså nej. Även fast jag var så jävla hungrig. Det här var äckligt. Alltså jag är illamående nu. Jag råkar tappa hela kameran. Alltså på golvet här nu precis. På betonggolv. Jag skämtar inte. Som tur är så klarade sig själva linsen. Alltså glaset. Men linsen har gått sönder runt omkring. Skit i det. Det var lite knas förut i alla fall. Jag glömde visa upp en video som Fredrik skickade förut. Vi öppnade fel video. Men han ville att vi skulle äta på en restaurang som heter Steakhouse. Eller så här Steak Grill någonting. Ja, där det skulle vara någon skitdålig burger. Vi fick inte kolla reviews än. Men det stället var nedstängt tydligen när vi sökte upp det, så vi sa till han. Så därför skickade han en till video förut sen. Ja, skitsamma. Så då drog vi hit istället. Så vi käkade i början då. Och det här var ju fan också vidrigt. Som det andra stället säkert hade varit. Jag tror fan det hade varit bättre än det här. Alltså jag vet inte, men jag tror fan det. Vi tog en Uber. Och vi, ursäkta för inte, vi har filmat för jävla lite egentligen. Alltså jättelite. Och det handlar egentligen om att, alltså, nu skojar inte vi, det låter som att vi överdriver nu, men folk stod med automatvapen i. Och vi vågade inte dra upp vår cam och bara... Nej, och du vet, bara att man gick runt med den, vi har en så jättelång gorillapod, så det är så här som det ser ju ut som värsta jävla riggen liksom, som vi ska filma en jävla långfilm liksom. Och de kollar på oss som fan. Det är det. Men nu har vi kommit fram till hotellet. Vi har lämnat våra väskor och allting här nu. Ja. Sjukt professionell personal. De otroligt. Hämtar upp oss som vi vore fucking kingen. När vi kommer med taxin, så då står den här hotell kyparen typ, eller vad man säger, öppnar dörren och välkomnar oss, och vi kommer in och man märker att vi bor på ett femstjärnigt ställe. Och de berättade att sviten som vi har är uppdelad i två stycken rum typ. Sen så fick jag även för typ 10 minuter, en kvart sen, så fick jag videon utav Fredde, nästa video. Så jag tänker att vi kollar på den nu. Hoppas ni börjar bli hungriga för att det är dags för lunch. Jag har kollat ut lunchställen till er båda. Är det verkligen en Sampe vet för video om man inte käkar hamburgare? Så jag tänker så här. Anton och Linus, ni ska till ett ställe som heter Dumbo, som är det bästa smashburger stället i hela Paris. Samuel och Kasper, ni ska också till ett hamburgerställe, men jag kan inte garantera att det är lika bra. Men det ska funka, jag ska ta över pengar på ett konto och jag skickar adressen. Stället heter Lauton & Grill & Bar. Gå inte in och läs reviews, men det kommer funka. Nice. Smashburger, jag är så jävla hungrig. Alltså, det är sjukt fucking sugen på käk. Jag har inte käkat sen... När fan käkade vi senast? Vi käkade då på flygplatsen. En baguette, eller vad var det? En fralla typ. Ja, typ en lång fralla. Min mage håller på att krypa ihop, ni vet, det bara gojsar ihop i magen liksom, så att det är kaos. Men, så här lägger det till. Vi ska kolla adressen till Dumbo, tror jag heter. Så ska vi dra och käka lite burgers. Some burgers and pastrami. Exakt. Let's go! Yeah!
Oh, hello, hello. Goodbye, yes, yes. Yo, Dats. Vi ska börja leta efter, vad heter det, Dumbo. Dumbo fucking, det var en 25-35 minuters gångstig dit. Ja, 3,5 kilometer. Vilket vi kan behöva, vi ska inte vara här så länge, men vi kan ändå utforska lite liksom. Och det kan ju vara trevligt att lära känna området lite. Kunde inte Fredrik fucking säga ett ställe som var närmare? Det tog typ 30-35 minuter att gå hit. Men det är okej. Det ser inte dumt ut alltså. Nej, alltså det ser jävligt unikt ut med tanke på att det bara är så här ett hål i väggen så att säga. This is the first time we actually have went from Sweden to try this place. Jättebra! Jättebra! Hej, hej! Ja, det verkar ju som att konungen här kan svenska också för henne. Så det är ju jävligt, jävligt bra kan jag säga. De sa precis här, om vi ser där borta här nu så... olika valutor från olika länder och det råkar vara så... Det är inte ens mina, det är fan dina. Att vi har en svensk 20 här som vi kan bidra med till kollektionen helt enkelt. Of course we are donating this one to the collection for the wall. Swedish 20 crowns. Wow, so this is equivalent. Do you want to write a note on it? Yeah, maybe if you got the pen maybe. Yeah, of course. Yeah. That's Du har inte YouTube channel? Nej. Yes, please. Så att de bara hade en burgare att välja bland. Och jävla här är det. Och vi har ju fått höra då att det här ska tydligen vara jävligt nice. Det är ingen överdriven stekyta. Jo, där inne har vi lite stekyta. Det ser ut som att det är ketchup, det ser ut som att det är lök, det ser ut som att det är ost och det är en skön jävla vann faktiskt. Men vi tar ett bett här då. Det är gurka i den. Det var bra. Vad prövar du, Linus? Det var faktiskt bra. Lite speciell känsla. Jävlar vilken stekgryta det fick. Det var jävligt bra band. Alltså, ja, faktiskt. Det påminner lite om den här dressingen. Är typ, ni vet så här hamburgardressing. Ja. Den lite smaken med ett bra kött. Det här var nice. Krispig stekgryta. Jävligt nice stekgryta. Tack som fan Fredrik för den bra burgaren. Den var jävligt bra. Jävligt schysst av dig att tipsa där. Vi får Kasper, Samuel, hur smakar er burgare? Är den lika nice? Jag undrar verkligen om deras burgare är så bra. Det var precis en konung här som sitter där. Han sitter bredvid oss här. Han frågar precis om vill du köpa koke. Ja, men det är vi tackar nej. Vi tackar nej. Say no to drugs. No to drugs. Så, men jag tänker, nu outar jag ju någon fransk liksom. Det är inte så att han kommer att se den här videon. Nej, jag tror inte. Ja, han frågade mig i alla fall om jag vill ha kokain. Och jag vill absolut inte ha kokain. Nej. Eller vad var det mer? Hasch också. Hasch också. Vi håller inte på med sånt. Var precis hos Ammo här. Med fucking broder. Köpte en cola men... jag kom på det att vi har ju fan Fredriks kort så att... ja. Köpte en liten... Klickot. Ja, vet du fan. Ammo hade allt möjligt där inne så jag klippte den här. Vi kan inte så mycket om sånt här så jag köpte bara... valfritt liksom. Ja men, fan vad nice. Då har vi i alla fall gått oss ikväll. Ja, det är ändå någonting att ha på hotellrummet och gått sig. Nu har vi precis checkat in, fått nycklarna. Så vi tänker att vi ska gå in och kolla hur rummet ser ut. Vill du ha äran? Jaha, fan jag ska ha det. Ja. 101. Kommer du ihåg vilken karaktär i Squid Game 101 var? Nej, det minns jag faktiskt inte. Det kommer inte jag heller ihåg. Nej. Okej, så det här är mig. Det är en jävligt maffig dörr i skinny liksom. Ja, man ser ganska lite nu på den. Ja, men okej. Okej, vi går in. Vad gör du? Det visar du för fan rött, tror du? Ja, men du gör det. Jaha. Okej, okay. Jävlar jag. Okej, okay. I don't think they running at my pace. Jordan ones, gotta keep them lace. If she bad, I might have to get a taste.
men det här är ju ändå helt jävla beboeligt, eller? Det måste jag väl ändå beskylla för. Och jävlar, de har ju fixat fram glas och... Thank you. Yeah, thank you. You're welcome. Merci beaucoup. Okay, merci. I really appreciate that. Yeah. Thank you very much. Got some macarons. Yeah. Oh, that's cool. Okay. Bye-bye. Okay. Ja, då fick vi en liten gåva där från ingenstans. Nice. Vi skulle precis spela in här. Och då glider plingade på dörren. Vi bara, vad fan, det är väl inte, det plingar väl inte hos oss. Har vi en klocka liksom? Det var liksom inte ens här, det var ju i rummet bredvid. Ja, för vi har ju liksom två rum. Och då är frågan liksom, okej, vad är det här? Och ja, vi har fått någonting liknande. Det är såhär macarons. Ja, exakt, det här är ju jävligt gott. Jag har käkat det en gång till. Det är skitgott. Sen fick vi även en liten flaska, någon slags kava, någon slags mousserande vin och två glas. Så, och det står, de skickade även någon lapp här, där det står, jag tänker inte läsa, det står något på franska. Och sen står det, the entire team joins me in welcoming you at the Hotel Marignan Champs-Élysées. And I hope that you enjoy these Lauderay macarons. We wish you a very pleasant stay with us. Should you need any further assistance, do not hesitate to contact the reception team. Alltså det här är fan service. Alltså, jag tror Samuel och de har det så här borta i Tallinn. Jag tror tyvärr att de inte har så mycket till service alls, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag tror de får servera sina egna makaroner. Det här måste vara vanligt vitt eller rött vin. Va? Ja, det tror jag nog, för det är en skruvkork. Det är ingen champagneflaska. Jag dricker ju inte champagne eller vin, så att... nice! Vänta. Men du kan nog slita av det. Nej. Exakt. Ja, men så slänger du på macarons. Sorry macarons, I'm sorry. Vill ni höra på det här ljudet? Det här kommer låta så enormt vackert. Vänta. Håll emot nu så att det inte... Vänta. Nej, jag tror att du måste wiggla ut. Nu kommer den. Det är inte långt ifrån nu alltså. Åh, vilket ljud. Och det är ju rödpang. Fy fan för rödpang alltså. Nej, det är skitgott. Alltså, jag dricker inte vin, jag dricker inte champagne, jag dricker inte öl. Jag dricker shots, jag dricker cider, jag dricker drinkar. Starksprit liksom. Men jag dricker inte rödvin, inte vanligt. Rödvin är inte något bra. Fy. Ja, men det här var ändå helt okej. Okej. Skål då. Skål för dig, Fredrik. Tackar och bockar. Ett väldigt torrt vin. Väldigt torrt. Extremt jävla torrt vin. Jävlar! Det var som man blev törstig efter. Ja, vi är fast snustorrig efter den här. Men ska vi ta en liten macaron då? Ja, men det kan vi. Jag tror jag tar den här bruna rackaren. Den såg ganska nice. Men vad fan, vad är det jag vill ha? Och vi tar den en luktar lite... Ja, men... Jävlar, du kan krossa mina. Jag tar en rosa jävla för mig. Skål. Okej, det här blir nice. Man. Cheers, man. Cheers, man. Åh jävlar, vad färska den var. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte ens vad det här innehåller. Det är maräng typ eller? Jag vet inte. Mm. Jävlar. Det här var gott. Det här var... Fan, vad det här för smak? Det här är typ mint. Det där var nog mörk choklad. Nej, det var fan gott. Det här... Anton, det här är fan känsla. Service. Det här är känslan. Service och känsla. Känsla. Är det så här det känns att vara? Att vara liksom det här rika jäken som du vet... Om man åker till en stad och ska bo där i två nätter så är man så här, ja, jag måste ha någonstans att bo. Då bokar man en svit. Fast frågan är liksom, vem gör det? Alltså du vet, jag bor ganska mycket på hotell. Alltså du vet, jag åker iväg och inte det. Men det är klart som, jag tar ett vanligt rum. Ja, men det är ju det. Jag tar inte ett dåligt hotell, utan jag tar ett decent hotell, ett vanligt rum. Ja, men exakt. Och liksom, jag är nöjd. Mm. Men... Det här är liksom... Ja, vi har fått ännu ett jävla meddelande av Fredrik. Vi har precis checkat in här nu, vi mår bra till oss nu. Det är en jävligt skön aura, men nytt meddelande av Fredrik. Man vet aldrig vad det är. Lika spännande, man vet faktiskt inte om det är positivt eller negativt. Nej, det är det, för jag väntar fortfarande på att han ska komma in med någon så här, du vet, sjuk grej. Ja, sketchy business. Ja, att vi har fått det här rummet i en timme eller någonting. Ja, nu kommer det in era roommates på Vladimir Putin och... Ja. Charles Lucy. Ja. Ja, exakt. Vi kör igång, vi kör. Hoppas lunchen smakade, men nu är det god tid att börja lära känna staden. Så Samuel och Kasper, jag har två alternativ till er. Ett,
det är att ni hoppar på en sån här busstur över stan och åker runt lite grann. Eller så får ni besöka ett typ av utsiktstorn, jag tror att det är TV-tornet i Tallinn. Och jag kommer skicka instruktioner på båda, så får ni välja en av de här, ni har inte råd med båda. Linus och Anton dock, jag har faktiskt bokat en helikopter till er. Över staden. Och jag kommer skicka adressen dit. Ta en Uber, ta tåg, ni får ta er dit hur ni vill. Lycka till, fan, så hörs vi. Vi ska åka en fucking helikopter! Nice! Så ja, boys. Yes. De ska ut på någon jävla... Samuel och Kasper ska ut till utkikszon eller en jävla busstur med Birgitta liksom. Ja, och vi ska upp i det blå. Vi ska upp i det blå. Fan vad det är. Fan vad det är. Det kan jag tänka mig riktigt nice. Jävla vibe alltså. Vänta, du menar att de ska åka helikopter i Paris och vi ska sitta på någon såsig jävla hopp på någon poffbuffs? Jag måste jävla illa. Jag skiter om de flyger helikopter. Säger jag, okej, de har säkert skitkul. Wow, shit. Och vad väljer du, Kasper? Buss eller något jävla tång? Vad är du det? Nej, alltså nej, det är helt nej. Fuck det, jag känner buss alltså. Jag vill bara sätta mig på en buss och bara... Jag vet inte vad jag vill göra. Vi drar lite upp en buss i alla fall allihopa. Jag mår så jävla illa. Vi båda mår skit illa. Det här stället sög alltså, jag börjar inte säga mer. Ja, vi har vandrat en bit nu och vi har hittat den här hopp-on-hopp-off bussen som ska gå ifrån. Vi kan ju se ganska tydligt här att vi har missat lite tid det här. Så 12.45. Det är den vi kan ta. Men det är om en halvtimme. Och det är svinkallt och regnar lite lätt liksom. Så... ska vi gå in och sätta oss någonstans eller? Jag vet inte vart vi kommer in. De ja. Kastar ut oss för fan överallt. Ja nej, det är... Ja, folk är jätteotrevliga här. Det är... Jag vet inte. Jag frågar folk lite grejer. En av mannen som varit snäll, det var som gav oss maskerna. Resten vet ja, jag inte. Vakten, ja vakten, han var trevlig. Ja, alla andra är jag vet inte vad. Grejen är så här. Jag och Linus. Linus? Ja. Vi stod ändå och diskuterade förut. Vad fan tror du det här hotellet är på? Vi gissade typ så här 20 000 typ. Ja, typ. Sen så när vi skulle vandra ut här nu på en promenix. Och här ser vi då att det kostar 3 600 euro. Vad fan är det? Det är 36 000. Ja, 35 36 000. 36 37 000 kronor per natt för det här jävla rummet. Jag fattar varför de har behandlat oss som kungar. För det här är, alltså, vem fan prisar 36 000 per natt? Fredrik Rinaldo gör det. Vem fan är som det, Fredrik? Fan är som det, Fredrik? Tack så fan. Ja, tjena allihopa. Jag och Kasper gick in och satt oss på Tommy Grill där då, vid ett bord och väntade på bussen i en kvart ungefär. Nu har vi stått där 10 minuter säkert och väntar på bussen. Så den ska ju vara här. 45 skulle den komma hit. Och jag har en misstanke att det är... Ser ni den gula bussen där borta? Jag tror fan det är den bussjäveln som vi ska åka med. Men han står ju bara där. Han är inte snabb. Det är han inte. Han har tagit på sig bälte och hela tjottan, men på sin jävla tid. Men sen vet jag inte om det är den bussen. Nej, men det står tarista på den, eller såhär turist... Thaisto. Ja, men det känns liksom såhär, ja, turistgrej liksom. Alltså grejen att någon i kommentarsfältet, vad pratar de för språk här? Är det ryska eller är det finska? Estländska. Ja, estländska. Är det? Fan vet jag, jag har ingen aning. Vi går fram och snackar med en. Nej, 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 nej! Nej! Han drog när jag kom fram till honom. Alltså den jävla fitta. Nej. Det där jävla skinnhuvudet, han har lite den hårt på skallen. Nej, nu. Jag ser han lägger den här. Jag ser han, du vet jag kommer fram, jag ser fort så fan. Han lägger här. Starta bussjärn. Och så åker han och så bara kollar han på mig och bara alltså, stirra in i mina ögon. Men den jävla, nej du driver med mitt liv. Nej det där hände inte precis. Ja, det är antingen så var det bussen vi kunde ha tagit som vi missar nu. Eller så var det att dra till någonting som heter Tallinn TV Tower. Jag bokar en Uber nu för 6,89 euro. Det är 5 minuter bilväg dit. Finns inte på världskartan att jag vandrar dit. Han snackar som att det här var liksom Eiffeltornet här liksom. Jag kan lova dig att varenda skola här i Tallinn har varit här. Ja, alltså klassen har varit här. Ja, det här är vårat Eiffeltorn. Vad säger ni om det här då? Linus, Anton. Ja. Fuck yeah, det här är bättre. Fucking TV Tower. Det händer grejer här alltså. Ja, verkligen. Okej. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Det verkar inte vara någon här, men... Det kanske är han. Ja. Hallå. Bonjour, bonjour. Very interesting. Ja, det här kommer bli jävligt kul. Det kommer bli jävligt trevligt. Skoj, intressant. Fan vilken jävla... Det pirrar lite. Det pirrar lite i vänstra faktiskt. Jag har aldrig flygat helikopter förut. Jag vet inte.
Jag tror inte man riktigt har fattat än att vi ska upp i en sån här liten jävla... Nej, det här är skitkul. Alltså jag älskar att åka helikopter. Det är så fucking kul. Nej, jag svär för allt. Det är så jävla underbart. Det är som att du har varit GTA i det här, typ. Ja, ja. Jag har aldrig flygat helikopter. Det är en upplevelse kan jag säga. Okej. Vi ska in i den här jäveln. Flyga runt lite i Paris. This is a fucking nice moment for us. Yeah. Varför pratar jag engelska med kameran i det här tiden? Yeah. Nej, men det känns typ som att man ska sitta, om ni har kört MV2, Call of Duty, då sitter man, då öppnar man den här och så sitter där som att du bara sitter där med min fucking gun och bara kör. Vi blev precis indragna i en stuga här mitt ute ingenstans, för vi landar. Landade på ställe här, mitt ute i Warzone. Åh nej. Vi landade mitt ute i ingenstans. Ja, det var en jävla flygplats. Vi skulle ta en liten dricka in i en stuga som vi gjorde. Det var ju trevligt. Nej, det var som att komma hem till Fritz här alltså. Det var lite sjukt. Vi trodde att vi skulle bli... Hur ska man säga det? Vi trodde att vi skulle få sova med fiskarna i natt, ute i havet. Ja, jag vet inte, vi visste inte vad vi skulle göra liksom. Men nu ska vi tillbaka till helikoptern och flyga tillbaka till... stan igen. Så det blir trevligt. Nice, faktiskt. Underbart. Och vi har liksom 1 megabyte kvar på mina skor. Just det, 1 minut kvar. Fuck. Nu är det också bara Ernst att sitta fram här. Det är jag som flyger idag faktiskt. Idag ska vi till Eiffeltornet tänkte jag. Ja, tjena. Nu är vi inne här. Vi löste lite studentrabatt. Vi sa att vi var studenter i... Ja, Stockholm, Sverige. Vi hade inga kort med oss, men vi la en pling-plong så att säga. Men i alla fall, nu vinner. Det gick på 14 euro på en euro. Alltså, så 7 euro styck. Det skulle kosta oss 13 euro, alltså styck egentligen. Men vi sa att vi var studenter i Sverige. Tänkte Fredde på det? Att det här kostar? Jag vet inte, men jag hatar höjder. Jag är också riktigt höjdrädd. Jag är äckligt höjdrädd. Men det är lugnt, vi har koningen här som kollar på oss. Och jag hatar hissen. Du hatar hissen. Är vi den röda bollen? Ja, och fy fan vad läskigt. Okej, okay, hur många meter ska vi upp då? Det här är deras, alltså Eiffeltorn. Kan du fatta det? Ändå alltså. Och känner du öronen? Känner du? Ja. Vi är 160 meter upp någonting. 170. 175. 175. Okej, okay. Vad är det nu då? Det var fan nice ändå. Alltså jag trodde det skulle vara så att man satt, att det var utomhus. Ja, exakt. Ja, nej, det var ju typ chill. Bror, ställ dig där och se att det är chill. Oh my fucking god. Hey, vågar vi stå där? Nej. Jag vågar inte. Jag vågar inte, jag hittar det, bror. Bror, jag vågar inte kolla ner. Alltså, vänta. Nej, är du dum i huvudet? Oh my god. Nej, jag får panik. Jag kan inte stå där. Åh för fan, jag kan inte kolla ner. Ja men mannen, det är ingen skillnad om du står där eller åh för där. Fan, verkligen. Åh för fan, nej. Men skärp. Nej. Nästa gång vi gör en sån här fucking resa, jag skiter i den här lottningen. Vi ska inte behöva göra det igen alltså. Det är färdiglottat. Det är färdiglottat. Ja, det är jag och Samuel som ska på lyxresan och där Celine ska på den billiga resan. Nu kommer en jävligt spontan räck här. Ja, och nu står vi här i badrocken. Ni kanske undrar varför, jag ska förklara. Vi sprang i alla fall ut som vi sa och skulle köpa lite grejer. Ni kommer få se sen vad vi har köpt. Men på vägen tillbaka så snackade vi, då kom de i receptionen till oss. För tidigare så frågade vi om det fanns någon spa. Vi frågade om det finns någon spa i närheten eller massage eller liknande. Ja, bara någon having a nice time. Och då sa de nu när vi kom tillbaka att de kan erbjuda att vi får 2 personer som kommer upp till vårt hotellrum här och gör massage på oss. Ja. Vad fan kostar det? 500? 550 euro per person för en timme. Och då var det inkluderat att då kommer de upp hit. Så det var 11 000. 11 000 för en timme. Och då tänkte vi att fan, vi slänger det på rumsnotan. Så, så det är Fredrik som får åka på det här faktiskt, om jag ska veta det. Carl Jan Granqvist här. Sitter här med lite Merlot direkt ifrån vinkällan i Champagne. Vi ska få lite massage nu. Ja, vi är ju fan nervösa. Vad säger du Anton? Jo, jag är rätt nervös. Ja. Det här är inte ens en biggie för folk, men för mig är det fan... Jag vill inte att en gammal gubbe ska stå och bara... Nej, jag håller med. Oh, my name is Jorge.
You are in Mazeri dog. Oh, hello. Just to let you know that the masseuse has arrived. Okay. So, the, one of the masseuses is a little bit late. Okay. She'll be here in 2 minutes. So, the first one is coming up now. Okay? Okay. That sounds great. Thank you very much. No problem. Yeah, because I'm very, you know, if you touch, I laugh. I think, like, it's... It's a kitten. Yeah, yeah. No, what did you say? It's a tickling. Tickling. Yeah. Right. I really appreciate our receptionist. Våra receptionister, vi frågar receptionisterna om man kan filma lite när vi ligger här. I really appreciate you that you are filming this. It actually feels like I'm being shot. No, it's not that bad. It feels like if a Rottweiler, you know, the dog bites me. Euroraxing. No. No, Roroxa. Roroxing. Ja, det här känns jävligt avslappnande, ska jag bara säga till er hemma. Ja, men det känns som att jag blev överkörd av en bulldozer ungefär. Så vi ligger där just nu och kör lite massage. Och helt ärligt, jag var jävligt nervös i början och allting var så här, fuck, jag är nervös att någon ska ta på min kropp. Liksom. Men helt ärligt, det var inte så farligt. Det är professionellt. Det är... Nej, jag är faktiskt lugn nu. Men Linus där borta, han skriker som en... Ni hör ju nervösa ni. Bye bye, have a good one. Have a good one. Thank you for the nice time. Thank you, bye bye. Alltså det här var tortyr. Alltså det här är det värsta. Nej, det är så jävla obekvämt. Alltså jag känner mig helt förstörd. Nej, nej. Jag kommer göra det här igen. Aldrig igen. Det här kommer jag göra igen. Alltså, Samuel, du som sitter där och redigerar. Gör det här igen. Nej. Gör det här, man. Aldrig. Gör, vad nice. Bara bryter du musklerna och bara gotta sig. Jag vet, vi har suttit här nu i de här iglossorna. Fan, en halvtimme kanske. Och vi börjar bli så jävla trötta. Fredde skrev för en stund sedan att vårt hotell heter Center Hotel. Och vi kunde checka in klockan 3. Men vi ringde dem nu faktiskt. Och de sa att vårt rum var redo. Jag vågar genuint inte googla på hur det hotellet är. Jag googlade och såg vart det var. Jag såg att det var inte många stjärnor. Jag såg någon liten snabb bild där. Men jag vet inte vad vi har för rum. Jag har ingen aning. Skitsamma. Center Hotel, det är där vi ska bo. Så jag bokar en Uber, den här om 10 minuter. Så jag känner ändå, vi har gjort vår grej nu, vi har sett den här utsikten. Wow, shit, jag gör den. Wow, shit, jag och Kasper, vi har sovit alltså max 3 timmar i natt. Nej, 2, tror jag. Jag tror fan det är 2. Ja, alltså jag somnade efter 6 någonting, klockan var 06, typ 11, då lade jag ner luren. Jag hade ingen täckning då, men jag satt och kollade så här gamla bilder, vet, på flyget, alltid när man sitter så här, när man inte har någon nät, då behöver man kolla gamla bilder och skit, så det gjorde jag. Okej, nu snackar jag bara massa goja. Det vi har kommit till är att det har sovit så fucking lite, jag är så jävla trött, vi kommer dra och sova någon timme på hotellet. Och sen får vi väl se vad Fredde skickar oss på för utflykter. Kasper, berätta lite, vad är det vi har här? Ja, men det var ju den här alkisen vi träffade på båten som snackade om Eastside och Westside och här. Det är ganska alltså, vanliga radhus, mycket fint. Skog, kliver man över hit. Då kommer man ju till betonghusen då, där jag är uppe. Alltså industri, så här, jobb. Och det var här han sa att alla ryssar bor tydligen. Och de var helt jävla vilda. Det är här ryssarna hänger och är livsfarliga tydligen. Ja, tydligen. Enligt den här fulla gubben vi träffade. På båten. Som på det stod fuck off på hans hoodie. Fuck off på hans hoodie. Och han sa hela tiden fuck this, fuck that, Vår Uber-chaufför har avbokat oss 2 gånger här nu. Det är ingen som vill hämta oss i Tallinn TV Tower. Det här är ett problem. Jag vet inte hur vi ska ta oss tillbaka. Det är jävligt långt att gå tillbaka. Alltså det är... Nej, det kommer vara typ, det är typ 2 timmar att gå. Alltså. Tjena Lupa, vi är utanför hotellet. Vi åkte precis med den läskigaste... Nej, det var Bolt. Chauffören någonsin. Han sa inte ett skit, vi sa... Hallå till han sa ingenting tillbaka, han lade in bara väskor i bilen. Han var knäpptyst hela resan. Ganska läskig grabb, jag ska inte ljuga. Och det var som att han tog sin egna privata bil verkligen. Alltså, ja, han hade typ sin privata bil, han körde som en biltjuv. Ja jävlar vad han körde! I kurvurge! Och sen nu när vi kom fram, jag thank you so much. Han sa ingenting tillbaka, helt knäpptyst, kolla inte ens på mig. I alla fall, damer och herrar. Välkommen till Center Hotel, här ska jag Kasper bo i natt! Ja! Det här är inget kort, utan det här är en riktig nyckel. Och det luktar riktigt... Nej, det här luktar värre än båten.
värre än 90, ja. Alltså det här luktar vidrigt i hissen. Alltså du vet, när vi kom in så kände vi en stank. Luktade som fan. Och hissen, alltså för fan luktar bajs. Vi behövde fylla i massa papper och ja, det var sketchy, fan. Massa, de undrade vad, alltså, vad vi gjorde i staden, hur länge vi är här när vi kom hit. Mina kortnummer för och efter, du vet, hela massa alltså, grejer. Vad fan är det här för lukt? Det luktar curry. Ja, det luktar curry. God, mannen. Nej. Oh my fucking god, du driver med mig. Åh nej. Åh, oh, hur fan? Är ni på en halv kvadrat? Åh nej, det här var inte stort. Står någon här? Nej, här var ingen. Det här kan inte kosta mer än 200 spänn natten. Tallinn är billigt. Det är billigt här. Jag kollade lite, alltså på vägen hit, alltså går på båsen. Vad kostar hotell här? Man fick fan fresh grejer. Ja, det är ojämnt. Alltså du fick nice grejer för så här bara 5, 6, 700 spänn. Det här måste jag kosta 150-200 spänn. Alltså jag skämtar inte. Det blir nutcheck om en stund. Jag vill inte vara här. Alla, vad fan är det där? Nice. Ja, vi har för fan balkong. Eller kanske inte ens till för att kliva ut på den. Alltså vart fan har vi hamnat? Känner du vad det luktar? Ja, men det luktar dock bättre här inne. Alltså hissen var värre och här utanför luktar det curry. Så det är inte det. Men grejen är att det var bara jätteskumt. För de ville ha våra namn, efternamn, adress. Men det är inte konstigt. Ja, kortuppgifter. Men det är bra, det brukar man lämna om man tar grejer i minibaren. Men det enda jag ser här är ett kylskåp. Kanske har massa grejer inne. Nej, det var inte ett jävla skit. Jag vet inte. Ja, det är väl om vi tar sönder plastglasen. Ja, den är glasen där. Det är inga plast där, gubben. Det är riktiga grejer. Ja, men vi kommer ta en tupplö här nu. Jag tänker att det blir en kudde här med bara, tyvärr. Men vi får se. Vi säger tack och natt här. Vi syns lite senare. Nu måste vi sova lite. Hej på er. Fy fan vad nice rum där. Wow. Good morning everyone. Jag och Kasper har sovit i... Ja, det är fan en 3 timmar. Det var exakt en 3 timmar som vi sa. Jag somnade fan direkt i den här sängen. Ja. Kanske inte den mysigaste sängen, kanske inte luktar 10 av 10, kanske inte, nej men vad fan. Men vi båda har snarkat, det kan jag säga. Det har vi gjort så... Ja, men jag tror jag somnade typ en timme efter. Men grejen är att Samuel, den jävla punkkulan, han öppnade ju upp, vad heter det, balkongen innan. Ja, den här jäveln, och jag glömde stänga den här jäveln. Sen när jag skulle sova, då var det ju istiden här inne. Och han sov redan, så jag låg och frös här. Ja, nej, mina fossingar är jävligt kalla, jag ska inte ljuga. Hur som helst, nu är det dags för tjack. Alltså det enda jag äter på hela dagen, den där fucking burgaren och de där jävla små sticksen som var skitäckliga. Lite tjack är det så väldigt fint. Och vi ska faktiskt öppna en video som Fredde skickade alldeles nyss. Jag hoppas att ni har haft en trevlig dag hittills. Nu är det dags för middag. Samuel och Kasper, ni ska till ett ställe som heter Mamma Mia Italia restaurang. Det här stället har 2 stjärnor, men det är bättre än vad reviewsen säger, har jag fått höra från hemliga källor. Gå dit, var fördomslösa och testa om maten verkligen är så dålig som de säger. Jag säger så här, jag tror att det kommer vara en bra upplevelse. Samtidigt kommer Anton Linus, jag har bokat bord till er 20.00 på ett ställe som heter Pim. Vet du vad? Jag kommer inte ihåg vad det heter i huvudet. Men i alla fall, jag kommer skicka till er vart det är. Ni kan dra dit. Det här är det rankade 5:e bästa restaurangen i hela Paris. Okay. Riktigt bra fransk mat. Så gå dit och sen återkommer ni till mig senare. Så kommer ni få lite nya uppgifter. Vi hörs, grabbar. 5:e bästa restaurangen i Paris. Åh, jävlar. Det är inte dåligt alltså. Det är höga förväntningar. Jag känner så här. Kan det verkligen vara sämre än det vi käkade till lunch? Jag känner att det går fan inte. För det var så vidrigt. Jag tror inte det går. Det går. Just nu vill jag bara skicka, Linus och Anton på så snuskig resa. De ska alltid ha det så jävla bra. De ska alltid ha bra och lycka på alla och på vår bekostnad. Och vi ska ligga här i det här jävla rucklet och bara må skit. Det jag tänker är, när jag sa att vi hade bokat 20.00. Det är fan snart. Det är jävligt snart. Vi kan inte gå och äta på en 50 bästa restaurangen i Paris här. Vi har ju fan merch-kortet. Ska vi dra och hoppa några riktigt? Vi har fan merch-kortet. Ska vi gå och klippa? För vi har ingen schysst outfit. Alltså vi har inget... Alltså vadå, om vi ska checka på den 50 bästa restaurangen i Paris, då kan vi... Vet du vad? Jag har en idé, men jag tänker inte säga den. Jag berättar den för dig när vi har stängt av kameran. Så får ni bara se vad vi har köpt i nästa klipp. Okej. Okay. Vi kör på det. Okej. Okay. Nice. Ja, ses så snart. Ja. Let's go! I'm too sexy for this bitch. At your mouth too much lit. Take that fat about your stomach and go put it in your...
it's okay to film a little bit? Yeah, sure. Thank you. Thank you. Okay. Det var okej att filma, okej. Och här sitter vi på fucking restaurangen. Det känns bra. Vi suited up. Hoppas ni tycker om suiten. Vi är på en restaurang som har rätt bra betyg, skulle jag vilja säga. Vi kollar på listan. Och det är en bra femma på den här listan i hela Paris. Så att det lär ju vara ganska bra grejer. Och grejen är så här. Vi sa ju inte ens till... När vi beställde... Vi gjorde en beställning här nu. Av kyparen. Det var kyparen. Ja, det kan man säga. Och där kommer lilla förfönset. Vi sa att det är inte vi som betalar här idag. Utan det är våran vän som betalar här idag. Vilket gör att ta in allting på hela menyn. Eller en liten blandning. En liten blandning. Vi sa blanda lite av allt det bästa på hela menyn. Allt det bästa på hela menyn. Och massa drinkar. Och massa drinkar också, så vi kan börja förkröka lite. Det verkar bli lite krak här idag. Det kommer bli lite saft och bulle ikväll. Ja. Planen är att börja köka kanske styra en liten hemmadoja i året. Ja, det är hemmadoja med massa franska gubbar liksom. Gubbar, exakt. Vi har big fucking story time. Big fucking story time. Vi beställde mat för, vad fan hamnade notan på? Vad var det? 3800 någonting. Och då fick vi inte ens in det som vi ville få in. Alltså vi bad dem ta bort lite grejer från, för vi fick inte in det. För vi hann inte ens avsluta middagen liksom. Nej. För vi tyckte det var så jävla äckligt. Så vi tog in. Alltså det låter så hemskt att säga. Vi går in på restaurangen. Och när vi får allting serverat framför oss. Så märker vi, okej, allt är fucking rått. Det är rått. Vi trodde, för det stod så här beef och det stod liksom fish och chicken. Men ja, inte chicken då. Men det var så här fisk och det var kött och grejer. Det såg, det lät så jävla bra. Ja, men det var fucking rått. Allt var rått i någon jävla gryta. Så lyssna, jag har jätteproblem med det. Jag kan inte ens äta sushi på grund av det. Så att ja, vi lämnade precis en måltid för 3800. Ja, jag tror vi tog 5 tuggor. Jag är hungrig, jag ska gå och käka McDonald's. Jag kan säga att jag är inte det är stolt. McDonald's jag är inte mål. Stolt. Men nej, det var pinsamt. Och vet ni, de bjöd på för att de kände att det var deras fel, så bjöd de oss på shots. Ja, och lyssna nu. Jag tappar ut deras glas. Sol Corning för mig. Tack som fan för mig. Men jag kommer aldrig gå tillbaka dit igen. Vi ses den kvällen. Inte klara än, boys and girls. Vi ska goodbye. Okej, så jag och Kasper har vandrat lite här i Gamla stan här. Vi har lyckats komma till en restaurang. Grejen är så här nu, jag känner lite så här: fuck you Fredde, fuck you Linus, fuck you Anton. Jag tror jag vet vilken Mamma Mia restaurant pizza grej ni vet att vi ska till. Det fanns en mitt emot vårt hotell. Man kunde inte ens gå in i restaurangen. Alltså det var liksom en take away. Ja, man såg utanför. Ja, det var en liten lucka. Alltså på riktigt en liten skitlucka. Jag vet inte om det var där han vet vi skulle dra. Men jag hittade inte ens den på Google. Så vi hittade ett ställe. Det heter Mamma Mia, bla bla. Det var 50% food and drinks. Och det verkar vara här inne. Så jag tänker väl att... Vi kliver in hit och vi käkar här. Och jag hoppas innerligt nu att det här är bra mat. Vi förtjänar fan en god jävla maträtt i alla fall. Alltså ärligt talat. Det här är då menyn. Den känns ju lite... Den känns lite tjabba, tjena, hallå. Det är som såhär, ja. Varför sa du 50%? Men, alltså det här, det är såhär papper. Det är som såhär, du har skrivit ut i skolan. Alltså jag tänker väl att man lär väl ha en liten större budget på en middag än en lunch. Så om vi fick 300 spänn på lunchen... Jävlar. Alltså jag tror inte det är 200 kronor per skalle. Okej, jag kommer beställa någonting för 150 spänn. Det tror jag, alltså 15 euro, det kan man ändå på. För jag ser ju vad grejer kostar här. 8-9 euro grejer. Ja, lyssna nu. Ett big F till er grabbar. Vi har pasta, carbonara. Och vad har vi mer? Vi har en pirre. Det ser ajt ut, det gör det. Men det är knappt man försöker bara. Ja, det var inte mycket mat här. Känner du pastan? Känner du pastan? Den är inte klar. Den är inte klar. Den är stenhård. Åh, fy fan vad hård. Pastan var stenhård. Det ser ju skitnice ut där. Jämför vi med lunchen. Då är det här som en jävla AG-rätt. Nej, det är samma nivå för mig. Nej. Okej. Vi ska testa pizzan nu. Alltså, det var ingen show med den här. Ja, stämmer den vanliga pizzan. Smakar bara tomatsås. Ja, gjorde det.
smaka bara tomatsås. Nej, jag har aldrig ätit så här hård pasta. Jag tror inte det. Det var nog första gången. Ja, men vad är det som är bäst? Ja, då pizzan var 6 euro. 4 för pastan. Ja, det är 50% rabatt de har. Jaha, så allt landar på typ 150. Åh, jävlar. Plus dricka. Okej. Ja, men det är 200 spänn kanske max för allt det här. Det är ett billigt land där. Allt är väldigt billigt här. Men det smakar inte så jävla bra. Ja, det har jag testat. Alltså, jag vill inte vara en person som sitter och klagar på all mat, men alltså. Det här är fucking vidrigt. Jag klarar fucking så. Jag tycker inte äta någonting. Alltså, nej. Nej, det här är så fucking vidrigt. Alltså, ni fattar inte. Det blev bara äckligare och äckligare för varje tugg man tog av. Det var, alltså nej. Jag har testat mycket carbonara i mitt liv. Det här var den mest smaklösa carbonara. Utan att överdriva. Hård pasta. Ja, hård pasta utan överdriva. Jag käkar den här bara för att jag är så hungrig. Jag behöver mina kalorier. Jag vet inte vad jag ska göra. Nej, jag går hungrig. Du går hungrig. Jag går hungrig. Vi kliver runt här på torget. Vi käkar klart. Notan landar på 22,50 euro. Så 200 spänn. Ja, 220 spänn ish. Så det är 100 spänn var gick det där på. Ja, det var, vi har redan sagt vad vi tyckte, vi behöver inte säga mer. Men vi står där på ett väldigt mysigt torg här nu i alla fall. Det är svinkallt ute. Det är ändå lite turistigt här, måste jag ändå säga. Jag ska väl säga, jag tror inte jag äter något mer då. Eller alltså, nej. Nej, det här var ju vår middag, what the fuck? Jag mår dåligt i magen. Ja, jag mår fan inte bra heller. Det här är inte bra. Alltså jag skiter i, jag håller mig tills vi kommer tillbaka till Sverige. För det här är inte bra nu. Nu är det inte bra på riktigt. What do you think about the food here? I had the most amazing food. What the fuck, you? Yeah, did you have terrible food? Yeah, terrible. Oh, no! What happened? Hess Burger. Oh, I've heard about that. Yeah, don't go to Hess Burger. No, it's okay. Like a copy of Burger King. And then we went to like an Italian restaurant just around the corner here. And it was pretty shit. Oh. But where are you guys from? Sweden. Oh, you're from Sweden? Yeah, okay. Yeah. We're doing like some kind of challenge. So our friend sent two of our friends to Paris. Okay. Oh wow. And they are like living so exclusive, and two of us, us two. Oh no. They sent us to this country, and we are like living the cheapest. Yeah, possible. The cheapest hotel, the cheapest food. So we are just here for one day, but no, still. I'm supposed to be doing this on a budget, but I've failed. But it's pretty cheap here, to be honest. Yeah, it is. Well, I stayed in Stockholm in Östermalm. Yeah, it's expensive. Which is nice, but in a cupboard. I was like Harry Potter. It was so tiny. But that was expensive. Yeah, 500 or 600 Swedish kroner, but for a tiny, tiny room. Oh, you know. Okay. What's your channel name? My channel name is Sampe. Okay. V2. Okay, we'll find you. Yeah, yeah. Okay. And your name was? Planet Patrick. Planet Patrick. Yeah. Go subscribe. Okay. He's my bitch. I understand. Nice to meet you. Yeah. Take care. Thank good luck with your challenge. Thank right? you, you too. Våran Uber är här om ett par minuter. Så får vi alltså en ny video utav Fredrik. Och han skrev med stora bokstäver, öppna denna nu. Alltså nu. Och jag bara okej. Så vi stannar och bara kollar nu. Dra upp kameran och lyfta med den. Jag kan säga så här. Jag tror jag ser på bara början av videon. Tjena, tjena. Fredrik här. Jag tänkte bara säga så här. Känner ni igen platsen jag står på just nu? Jo, jag står på Arlanda. Precis som Anton och Linus gjorde typ för 24 timmar sedan. Jag tänkte säga så här. Jag hoppar på planet nu. Just nu sitter ni och käkar middag. Och ni kommer få den här videon efter ni har käkat middag. Jag kommer att möta upp er på lite drinkar. Och kanske lite champagne ikväll. Och hålla lite trevligt. Jag fick loss lite tid helt enkelt. Samuel och Kasper, jag kommer inte komma till Tallinn, så ni kan gå ut på någon lokal pub, dricka lite öl, ha lite kul, prata med någon främling, så hörs vi sen imorgon vid frukost. Ja du, Samuel ska ut och snacka med några främlingar och Fredrik var väg hit då alltså. Men då, det där, han har ju internet, han måste ju vara i Frankrike. Vet du vad, vi ringer han när vi sitter i Uber. Ja, det gör vi. Kingen, välkommen! Läget! Det är fan bra! Fan vilken, jäkla kameran är på! Vänta, nu snurrar ju kameran här! Ja, vi snurrar kameran alltså. Fan, jag tänkte så här. Jag tyckte fan att det såg ut som ni hade mycket roligare än vad de andra killarna hade i Tallinn. Så jag tänkte så här. Fan, jag kommer hit, vi tar lite fucking drinkar, jag hade en kväll över liksom. Så tänker jag, vi har lite kul imorgon också, och sen så sticker vi hem. Mm. Det är ändå ganska nära hit. Så. Det är ganska nära hit. Det är jävligt nära. Men, fan vad kul att du var! Fan vad kul! Jag trodde du skojade. Sen när du stod, what the fuck. Ja. Men vad fan, vilken jävla svit. Nu ser ni mig på fullscreen istället för den här där mobilgrejen. Nu står vi här i svit. Oh, fan vad högt det är i taket här. Ja, jag vet. Sjukt nice. Du får välja vilket rum du vill ha då. Ja, men jag tar det här. Det finns ju lite att... Ja, men det här är mitt rum. Det här är mitt rum. Oof, vad nice. Får jag mjölk då?
Ja, Melke, han får vara kvar på jobbet, alltså han får vara kvar. Han, ja, du bara lämnar han så här. Han har inte gjort klart sina uppgifter helt enkelt. Ja, som fan, okej. Men jag tänker säkert, ska vi ta lite bubbel? Ja, vi har ju det här hinking. Ja, vi har inte öppnat den här. Nej, men den här gick vi faktiskt och köpte på merchkort. Ja, ni köpte som en gåva från er till oss liksom. Fan, bokföringsbyrån kommer inte gilla att ni köpte massa allt. Det är ju en bevklickott. Okej, okay, okay. Ni har mycket fina kläder på tycker jag. Tack så fan. Det är också du som har betalat för, kan jag säga. Nej, har ni köpt kostym? Ja, vi tänkte att du skulle... Lallar ni? Nej, har ni gjort det för riktigt? Ja, jag gjorde det. Vi tänkte, du sa ju ändå att det var 100 lök på kortet. Okej, okay, hur mycket kostade den här outfiten? 5 och 3. Nej, du driver. Ja, inte med skorna inräknade också. Då blir det nog de här är ju faktiskt köpta på Merch Sweden, så då blir det ganska mycket bättre. Men nu tycker jag att vi slutar snacka och så tar vi och skålar lite för att Fredde här. Ja, absolut. Du måste knyta ihop den med tummen. Och så, ja, det är ju precis vad jag gör, ditt jävla as. Nej, det gör du inte alls. Det låter som att ni har börjat tröttna på varandra lite grann här. Ja, men han har snarkat så jävla mycket. Ja, och du pratar i fucking sömn. Ja, men det är ju bättre, jag har bra grejer att säga. Du ligger bara och gör ljud. Skål för dig, Fredrik. Skål. Skål för Merch Sweden. Hej och välkomna till Nuttjakt med mig Kasper. Jag som är bakom kameran och idag är vi på Center Hotel som har tydligen en stjärna. Och man vet oftast vad det brukar menas om det är en stjärna ratat. Jag måste bara säga innan vi fortsätter med det här att vi vill ge en stor shoutout till Random Maker Movie som började med den här Nuttjakten. Ja, kom tillbaka till YouTube snälla. Och vi blev väldigt inspirerade av den här Nuttjakten så att säga. Vi åkte ju på den helt enkelt. Vi fick den billiga resan, eller budgetresan så att säga. Så vi tänkte faktiskt checka då här. Ja, men vi kliver in på tågen här då. Här inne tror jag att det kommer vara ett och annat liksom, om man ska vara helt ärlig. Ja, där ja, oh ja. Åh, fy fan. Oh ja, där har vi grejer. Ja, här har vi någon som... Åh, fy fan, det är på... Någon har ju för fan kamat över hela jävla... Åh, shit! För fan, jag stod ju i det. Ja, men jag tror inte någon har duschat på den här på 73 år faktiskt. Så... Det kom här också. Åh, oh, det är nött. Det är riktigt äckliga saker på den här. Åh, oh, fy fan här. Ja. Alltså, det är svarta partiklar. Ja, det är redan... Oh, fy... ja, men det är lite... Det är en liten runkstrumpa som har varit här. Och fan, det är på våra jackor, Samuel. Åh, oh, fy helvete. Bort med skiten. Sängarna ser bra ut, men det är bara att... Här är ju lite skumma grejer som de har missat. Det här behöver ju inte bara vara snusk liksom, utan det här kan vara saliv, det kan vara, du vet, massa grejer. Åh, oh, fy fan! Ah, där hittade jag något under sängen. Ja, det där är ju någonting. Åh, oh, fy fan! Ja, jag vill ändå säga att det här, det var ändå rätt okej av det jag sett hittills. Alltså, men ärligt talat. Det ser ju snuskigare ut här inne än vad det är. Sen vet man inte, de kanske är jävligt bra på att ta bort. Alla. De har ju missat, vad heter det, själva, fan heter det, gardinen. Ja, den är ju sjuk. Den är riktigt snuskig. Jag måste bara säga att det åker polisbilar här utanför, stup i kvarten. Fan! Oh my god. What the fuck? Vad är det här? Åh, fy fan, hon har ju sprutat över hela taket. Vad fan är det? Vad i helvete är det? Bro, det är typ mögel. Åh, fy fan. Nej, jag tror det är mögel. Vi kan ju inte sova i mögel, det fattar väl du själv. Dum i huvudet, du kommer ju för fan vakna med coronas jävla kusin och alla familjemedlemmar. Det är ju för fan mögel i taket. Alltså jag och Linus hade ju för fan, när vi var i Rådhus, så var ju svart mögel i hela badrummet. Åh, fy fan alltså. Där har vi vårt hotellrum. Jag kommer ner och klaga, det är så. Gå ner och klaga, det är ingen i receptionen nu. Det är helt dött. Jag vet inte, vem ska du klaga på? De kommer bara säga, welcome to Center Hotel. I want the money, the power, respect. And I heard you know so-and-so, you're not a threat. Cause I really know so-and-so, they like my family. So they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutted, my flow been like butter. My check in a bank, they see the number. All of my haters feel one of two ways. Really upset that they show some respect. Good fucking morning everyone. Klockan är 8:05. Vi klarade natten. Jag är fan lite stolt över oss ändå. Att vi klarade den här hotellnatten. Jag trodde inte vi skulle sova först. Alltså ärligt talat. Jag trodde någon skulle säga bara, nej, jag sov inte här. Fuck det här liksom. Men vi gjorde det. Det blev som en grej. Vi tänkte gå ner till nästa hotellfrukosterna. Sen vill vi fly härifrån så snabbt vi kan. En bara... Om vi en mini-update. Jag skiter ont i ländryggen. Jag tror Kasper är samma sak. Vi står här, Anton, jag och Linus. Vi har precis vaknat. Och nu ser vi så här.
Vi ska precis ut och käka lite frukost eller slash lunch. Och vi tänker bara säga till er att vi har bokat ett plan till er hem istället för färjan. Den tog så lång tid och ni klagade så mycket så ni får åka flyg istället helt enkelt. Så ät hotellfrukosten, den ingick i hotellrummet, bara kostar någon hundralapp liksom. Och sen så är det bara hoppa på flyget och dra hem. Så ses vi i Stockholm imorgon istället för att vi stannar en dag till just nu. Jag tror inte vi sa det. Ja, de stannar en dag till. De stannar en dag till. Ja, men det är inte vi. Det är inte. Vi stannar inte en dag till. Stannar inte en dag till. Då tänkte vi testa den här frullen. Jag har lite kaffe. En macka. En muffin. Och det är väl det. Jag börjar med den muffin för den... Den är liksom klar direkt här. Den var ätbar. Ärligt talat. Det gick inte att rosta mackan eller någonting. Kör två skinkbitar på det. Lite gurka. Det finns inte så jättemycket reviewer liksom. Men det jag kan säga är att utbudet var inte det. King Kong liksom. Men här sitter vi ändå och faktiskt äter där. Jesper. Ta inte kaffet. Bara en chans liksom. Till dig själv. Drick inte kaffe. Det där smakar vatten. Ingenting annat. Jag tog vattnet som smakar ändå kloak. God morgon på er. God morgon. Vi var ute igår. Vi tog lite drinkar. Vi hade det trevligt. Ska inte ljuga. Vi hade det jävligt trevligt. Du gick hem och la dig. Ja, jag gick hem. Jag var lite trött igår. Alltså. Linus har ju varit en nattarbetare senaste månaden. Så han har haft lite tufft med sömnrutinerna. Vi tänkte i alla fall säga så här. Vi har snackat upp oss. Vi checkade precis ut från hotellet. Men vi tog ett internt beslut att vi stannar fan en dag till. Så vi avbokar biljetterna och bokar nya biljetter till imorgon. Så vi kan turista lite idag. Jävligt nice. Jag och Linus var så jävla sugna på att fucking ta ett antigentest. Men helt ärligt, man blir väl lite osugen. När man ser det här liksom. Där ligger du och sover i båset liksom. Oh, should we head in here? Buy some fucking Rolex? Maybe go into fucking splurge? Merch fucking dude. Jag har tagit tillbaka mitt företagskort nu. Grabbarna spenderar för mycket. Jag gick in på internetbanken igår. De här jävlarna har bokat massage för flera tusen. De är galna. Excuse me. What you think about this country? It's my country, don't. So it's my country. So it's fucking amazing. It's fucking amazing, bro. It's fucking amazing, man. Very tasty and very sockrigt and very good. Yeah. Okej allihopa, nu är vi utanför, precis checkat ut från Center Hotel. Vi har käkat frukost allt möjligt. Alltså jag trodde faktiskt vi skulle göra det här. Kasper, jag måste bara ge den ännu en gång. Vem fan är som oss? Alltså helt ärligt. Vi bokade precis en Uber nu som ska ta oss till flygplatsen. Ska vi äntligen dra hem. Fan, det har ändå varit en... Nej, jag tänkte säga att det har varit en rolig resa, men det har varit en rolig resa någonstans. Den här resan, topan, alla jävla sämsta pris som går. Sjukt nog så vill jag ändå säga stort tack till Fredde, Merch Sweden, som sponsrarna videon gjorde möjligt. Och de kör faktiskt just nu en sjuk Black Friday-rea där de säljer ut massa kläder och skor och allt möjligt. Sådana här skor som jag har på mig just nu, det är Jordans, det är andra typer av... Moncler-jackor, alltså andra typer av skor, alltså hur mycket grejer som helst. Det står, ni ser lite på skärmen just nu, alltså jag kan inte prata nu, förlåt, men jag vet inte hur jag mår om jag ska vara helt ärlig. I alla fall, Merch Sweden kör just nu en sjuk Black Friday-rea, det är det jag vill säga. Och ni hittar en länk till deras hemsida i beskrivningen. Så stort tack till Merch Sweden för sponsringen i den här videon. Även fast vi kanske inte fick allt så jävla sponsrat och tipptopp om jag ska vara helt ärlig. Vill att vi ska göra en del två på den här serien så tumme gärna upp det här klippet. Vad säger vi Kasper? 10, 15? 10 000. 10 000, det räcker med 10 000. 10 000 tummar upp på den här klippet så kommer vi göra en del två. Subscriba, prenumerera, same fucking shit, två olika språk. Gör det jättegärna så ni inte missar del två i så fall om det nu kanske blir något. Jag har ingen aning. Nej men jag tackar väl för kaffet och säger väl så. Så får ni det så jävla bra. Kasper. Vi överlevde. Nu ska vi hem. Och må jävla bra. Vi tänker att vi ska låta tillbaka.